Så bra, du missar. You're missing men alltså, out. helt ärligt, nästa gång ni går på någon drösen Norberg, ta med mig för guds skull. Ja men jag, jag gör det. Jag, gör det för jag har ju faktiskt en bekant i ensemblen. Det var väldigt kul att se. Ja men då så. Ja, så att det kan jag gott göra faktiskt. Du, har ju, fan, du går ju bara och kollar på studentmusikaler ju. Nej. Nej var har du för något då? Nej men det var förut. Nu gör jag inte det. Men jag känner han som vad gör fan är förut? Det låter som att du levde 50 år. Nej, men Förr i tiden, vad ska jag säga då? För, för en massa på, år sedan. På talet så. eller? Okej. Okay. För typ kanske, vad blir det? Sju år sedan. Ja. Mm. Då, gick, då gick jag bara på sånt. För alltså, det var så att Tibble hade mm. och då gick man och tittade. Mm. Och sen så hade VG och så gick man och tittade. Och VG och Tibble är högskolor? Gymnasium. Gymnasium. Känner du till Bolandsskolans gymnasium? Nej, det låter är är som polerspandolers. Den... <laughs> ja, det kan man också säga. Bolandsskolan är ju Uppsalas estetgymnasium med teater, med, med musikal och dans och sådär. Det var där jag träffade min, min sambo. Det var där oh, jag träffade, ja men visst. Vilken det, det historia. Ja, det är fin, och det var där jag sjöng på scen i musikal och skådespelade. Och det var där jag träffade eh, bland annat eh, Samson. Som, som eh, vi gick teater tillsammans. En, en vän som nu jobbar med spelutveckling. Men jag har eh, umgås med till och från sen dess väldigt kul. Och så där. Mm. <laughs> alltså musikal är ju bra skit, jag är förvånad över att du inte du har stått på musikalscen Men alltså. Jag gjorde ju det min konfirmationsmusikal. Just ja, det gjorde scen. du, berätta, berätta. Vad fan var det nu ja. igen? Ja, vad men det var bara en, det var, mus, alltså det var ett vanligt konfirmationsläger fast det var, vi, vi repade in en musikal på två veckor. Just det, ni hade två, två veckor på Judas. er. Du körde Judas, det var ju inte Jesus Christ Superstar, utan du körde melodin till... Nej, det var inte den låten, det var en annan låt som var... En Phil Collins-låt från... Ja, tarzan na. Jag kan konfirmationstexten bättre än originalet. Det är klart, vi var tvungen att hårdträna en och en halv vecka, kan jag tänka mig. Vad han ord... Korrekta var han den som han sa att han var tro Alltså det här. Eh, hur är, ja, fan, Matilda, hur är det nu egentligen? Hur ska vi göra? Din röst är ju ditt vapen, höll jag på att säga. Det är ju din penna, din portfölj. Ja, men det är Ja, för vi kan ju börja med att säga så här. Nu är mycket på en och samma gång. Välkomna hörni kära lyssnare, avsnitt 17, Öppna Världar. Med mig, Aron När började det här? Det är verkligen, hur, ska du, hur ska du starta den här podcasten? Det börjar någonstans med appar, pappa, klappa tror jag. <laughs> okay. Det känns mest logiskt. Men um, Matilda Smedius, en, uh. en sångerska, en röstskådespelerska. En kalasfilur av rang som jag har fått där att känna på senare tid. Kalasfilur. Ja, eller hur? Mm. Kalasfilur, eller hur? Det där blev, ja, alltså gud vad gulligt. Men, men så här var det, var, min fråga lyder ju då. Allt du gör med din röst, är din röst copyright skyddad Nej. Eller vad menar du? Inte vet jag. jag. Jag är inte professionell röstskådespelerska, musiker. Alltså, den är ju inte, det är ju inte någon som har rätt till min röst bara i allmänhet. Men de mm. har ju rätt till min röst som den karaktären jag skriver på kontrakt för. Så okay. om jag går och gör en serie någonstans på en dubbstudio. Mm. Så kommer jag dit så får jag skriva på ett kontrakt. Vilket betyder att de köper ut alla rättigheter för det som spelas in i studion. Just det. De får använda det hur de vill, eh, tyvärr. Um, eller de köper upp ett antal procenträttigheter ja. um, Och de får använda den det, hur de vill. Antingen så köper de som att det bara är, eh, vad fan är det, webbvideo eller så är det tv-serie eller så är det film. Och då är det liksom, om det är film så är det alla rättigheter innan det också. Som, liksom, som nivåer på vad de köper ut. Har du upptäckt um, eh, någon gång att eh, några lines har återanvänds i, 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 i sammanhang som du bara säger vänta, vänta va? <laughs> Nej, inte alls faktiskt. Jag tror mest det bara är liksom, jag vet inte, jag tror inte de gör Alltså, de använder det till så här trailers och sånt. Det är därför måste, de måste skriva ut, eller köpa ut rättigheterna. Just det. Så de använder det till så här, ah, nu på Disney Channel kommer, bla bla bla. Och så är det min röst ah. från serien. För att... Då har de rätt att lägga det på en tyl också. Men du, jag har ju suttit och eh, försökt och eh, lista ut. Jag vet att det finns några barnprogramserier eh, som du har jobbat med, som jag vet att vi har sett hemma hos oss. Jag har ju två små, eller små, den ena är ju 11 nu i sommar och, och den yngsta hon är ju 7, men. Vad var det? Det var ett par karaktärer, va? Det är, det är två stycken karaktärer. Vad heter den serien som du kör en röst för? Um, vilken menar du? Ja, men Charlie det är en barn. och Lola. Ja, Charlie och Lola. Just ja. ja. just ja. Det var ju tio år sedan. Ja, men shit på fritt 12 typ. Det där känner man ju igen, det spelas igen idag. Ja, jag vet, det är rätt sjukt faktiskt. Ja. Um, när jag träffar folk som har barn, då är det alltid så här, ja, men kanske Charlie och Lola, de bara, oh, ja men gud, det tittar vi bara där hemma. Och jag <laughs> förstår inte hur det fortfarande kan uh, spelas, för det är fortfarande jag. Jag vet att jag, jag slutade göra rollen som Lola efter ett tag. Ja. Jag var kanske elva eller någonting och jag började trycka upp rösten hela tiden och det blev jobbigt och jag jobbade hela tiden. Ja. Så att då, då så sa jag, nej, ni får gå vidare med någon annan. Mm. Men, men jag vet att det är antingen jag eller den personen. Det är inte liksom nya avsnitt av serien. Nej, det är repeat. Ja. Det där är skitspännande, för det där har man verkligen funderat på hur det går till. Liksom. Alltså, man föreställer sig att det är någon stackare som får pipa till sin röst lite, allt med åldern. Mm. Liksom. Jo, ja, men, men så blir det ju ja. alltid. Ja, det är helt otroligt egentligen. Det är helt makalöst. <laughs> men, men, för fan. Fan vad kul att vi fick till det här då. Ja, ja men får jag bara också en liten disclaimer att jag är förkyld. Jag ja. låter inte så här obnoxious i... Liksom vanligtvis. Nej, nej precis. Just det, det är sant. Om det är några nya intressenter som är ute efter din röst här så måste vi ju lägga fram det. Det <laughs> kan jag, låta bättre. Jag menar, jag, alltså, jag, jag klarar inte av att lyssna på någon som är förkyld. Mm. Man hör liksom, man hör snoret, man hör slemmet, man hör liksom hur de måste harkla sig. Så jag vill bara disk, jag försöker, jag gör mitt bästa, men äh, jag låter ju förkyld. Du får ju jobba med huvudklang nu helt enkelt. Verkligen öppna upp. Ja, där, där gick den. Ja, där kom den. Nej, men egentligen om man, om man har ont i halsen så ska man prata med en väldigt... Man ska öppna upp väldigt mycket och använda ja. akustiken i munnen och eh, i näsan uppe där. Nu är det svårt när jag har lite mm. snor och annat som håller sig där. Men mm. eh, egentligen så ska man hålla nere rösten. Mm. Um, och inte göra den här knarriga grejen som jag gör hela tiden när jag pratar här. Där Varför jag gör man snarar? det? det jag för att man är lat. Det handlar om en vanlig fråga, Helt ärligt, om man började vänja, vänja sig vid att prata och använda musklerna på ett visst sätt. Det är som att man vänjer sig vid att sitta med bra hållning, typ. Ja. Mm. Man kan jo. vänja om sig, men det känns ju skitjobbigt i början. Alltså, bra hållning är ju det värsta som finns. Eh, helt omöjligt. Jag har en, en kollega, han var tvärtung. Alltså. Han var en legend på hållning. Han satt som att man stoppar upp en pinne, eller på att <laughs> han, han satt alltid spik rak i ryggen när vi var ute och käkade lunch. Och, och Vi jobbade tillsammans med att åka runt eh, land och rike och liksom sätta upp reklam i butiker och grejer. Men, och, och, man var alltid lika trött om man halkade in på en McDonald's eller en Max på E4 liksom. Eh, och bara, du vet, säckar ihop med lite konfett och dipp. <laughs> men han satt alltid så förbaskat rak i men Jag säger det med Så imponerande alltså. Det är en vanlig Bästa fråga. Janne. Eh, jag är fortfarande värdelös på bra hållning, för övrigt. Men ja. Ja, men det, jag det, tror det, det är... Jag sant tror att det är... är det säger. Men jag tänker så här om Matilda. Mm. Vad... Händer annars? Vi har ju... Det har ju blivit... Fan, vi har ju träffats en hel del senaste månaden. Både mm. i FimiLegends-sammanhang och... Eller jag är bara i FimiLegends-sammanhang är det väl egentligen. Ja. Men i lägre sammanhang ja, men När du var nere i Helsingborg och körde en grej med ja, HP, men det var va? också, ja. Och sen så träffades vi på DreamHack. Ja, ja Forza och det, Horizon 4. Åh, för fan var vi maxade alltså. Men jag tänker att det jag, vill, det jag vill dra ihop här, det är ju så himla knäppt för att vi bor, ju, vi bor ju grannar. Och tanken är att vi ska försöka få till en promenad va? Ja, äh, mm. grannar är väl en... Ja men så här. Lite av en överdrift. Är det det alltså? Ja. Jag tycker Stockholm är så stort så att bor man i samma församling säger man granne. Så brukar jag säga. <laughs> församling. Ja men det är inte det, stads, stadsdel där. Jag är, jag är ingen som, som går ut i mitt område och säger hej till folk. Så att de, de som är grannar till mig det är de som bor precis bredvid mig. Ja huh. jag okay. inte känner någon såklart. Ja, Skit det då. <laughs> Men du betyder lika mycket för mig i alla fall. Ja, nej, men vad fan. Den där promenixen får vi helt enkelt eh, få till. Det är inga konstigheter, men det är som sagt jävligt nice att kunna sitta här en fredag kväll och chata. När du hör det här, kära lyssnare, då är det ju lördag. Eh, och då är jag på E4 på väg från Öland hem. Vad gör du eh, en helg som denna? Det är ju liksom sommar. Men är du inte hemma Nej, jag är på Öland. Just nu när vi spelar in, fredag kväll här. Så här, ja, visst. Här sitter jag och uh, mumlar och, och har mig på ett hotellrum. Och min fantastiska dotter som har varit med hela veckan. Vi har haft uh, riktigt, riktigt mysigt måste jag säga. Mm. Uh, hon sitter här och kollar på ett fall för kluro. Mm. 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 Riktigt bra Va? grejer. Mm. Eller hur? Hon Ser ut som att hon däckar snart i och för sig. Så att, <laughs> nej men vi har varit här hela veckan och jobbat och gjort. Och sen så passade vi på att använda en, en, en dag och komma iväg lite på, på nöjespark här också i, i onsdags. Det vart inte så långt men det var, det var mysigt det också. Och jag också åka, jag vill, Kan inte jag, jag, jag vill också åka på sånt där. Varför gör du inte det då? Nej men med vem? Men... Jag har inget körkort. Vad oh, fan, det är egentligen, be mamma eller pappa, här, ta med mig till nöjespark. <laughs> Nej. <laughs> Fast det är tråkigt med mig att jag tycker om att vara på sådana platser. Jag tycker om att åka till Gröna Lund och, och, och dylikt. Men, men jag tycker inte om att åka en massa sådana här stora vargdalbanor. Och fritt fall och sånt, herregud, det går inte. Allvarligt talat, fritt fall. En... Men gäller du snurrgrejer? Nej, jag gillar ingenting. Varför vill jag du, du vara jag där då? För jag tycker <laughs> om stämningen. Jag tycker men är alla stämningen. Ja, jag tycker om kaoset. Um, nej, men jag, jag vet inte vad det är, men jag tycker om, jag tycker om att spela sådana spel. Alltså, på Gröna Lund har vi en liten arkad, det tycker jag om. Ja, ah, alltså, okej, okay. du menar sådana grejer. Att man kan gå runt grejer? och mm. göra så här femkampgrejer nu har jag aldrig gjort en sån här actual femkamp, men att göra de små grejerna, spela liksom på lyckohjul och sånt, det är lite kul. Men helst sånt där man faktiskt gör själv. Jag tycker inte om när det är tur och, och sånt, men när man ska kasta en liten boll i något hål och, och så. Sen åker de här, jag åker ju de här grejerna för barn. skriddorna nej Nej men alltså, jag åker ju liksom fritt fall fast det är som är för barnen. Det är som ja, är som ja, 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 Fem ja. meter upp. Alltså varje minuter. gång jag åker den där med minstingarna med, med eller kanske en barnens kusiner och så där, Då är jag alltid orolig över att jag ska ha sönder skiten. Jag känner att nu väger jag för mycket för den här lilla stolen. <laughs> alltså, det vore så kul. Eller det vore inte kul, men det vore så kul. Ja, det är klart det vore kul. En ja. pappa som trillar av. Men hur, vad fan, ja, det, det är ju någonting som du borde kunna köra med din Instagram. En sån här, är det inte så, live stories, du lärde mig lite om Instagram hur det funkar. Kan man inte ja. göra en sån, man, nu drar vi och streamar Gröna Lund på Instagram, kan man göra en sån? Men grejen är att, någonting jag har märkt på Instagram, man kan bara streama en timme åt gången. Ja, det håller ju inte, då måste du göra alla fem grejer på en timme. Ja, men exakt. Och fast grejen är att då får jag ju liksom ha en timme åt gången helt ärligt. Men jag vet inte om man kan starta en stream direkt efter. Men det kommer efter ett tag. Så varje gång jag startat en live har det varit väldigt spontant. Det är liksom. Ja, det, jag. det har aldrig varit så här. Ja ah, men okej på fredag ska jag sätta mig ner. Ska jag lajva. Utan det är verkligen jag som sitter hemma och bara jag klättrar på väggarna och vet inte vad jag ska göra. Och så startar jag en live och så är det typ det roligaste som finns. Ja just det. Um, men då efter ett tag. Alltså jag tänker inte på hur lång tid den går. Häromdagen lajvade jag ju. Igår. Och då var det verkligen såhär, nej men jag ska inte, jag ska inte stanna så länge nu. Jag vill bara liksom hänga lite med folk. Jag är sjuk. Jag kan ju inte liksom visa mig för, för världen än. Men, eller jag kan ju inte vara i världen i alla fall. Jag vill inte smitta folk. Men. Nej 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 nej. nej. Men att kunna liksom bara hänga med folk. Jag tänkte mm. att jag inte skulle stanna så länge och så blev det ändå att den här lilla tajmen kommer upp. <laughs> den räknar ner från en och en halv minut och så bara, oh shit, okej, vad fan ska jag göra nu? Och så brukar det bli att jag skriver en låt och säger hej då till alla som har varit <laughs> i Och den hinner aldrig bli klar innan streamen är slut. Men vad då skriver en låt? Vad, vad är det här liksom? Nej, men jag mina med, med kläder, jag... skriver mina egna jag... låtar, superbohem <laughs> liksom. Nej men, jag sätter mig vid pianot och så bara börjar spela några ackord, så sjunger jag, sjung jag, en liten sång och bara, thank you for coming to my life, eller någonting. Ja. Typ. Jag är en pappa. Är det så de blev skrivna de Nej. låtarna tror du? Den här. Ja. Under stress på 90 sekunder. Alltså det skulle inte förvåna mig. Nej men gud nu ska jag inte skita på dem. Alltså, det är... Nej. Såhär. Jag har inte sett det men Nej. jag tycker inte att de texterna är särskilt bra. Nej, du har ju pratat om Broadway-musikaler på en helt annan nivå när vi snackade musikal. Det var ju så kul, alltså så här. Vi, In i in vad ska man säga? Soon near you. In a Spotify playlist near you. M&A sessions. Vi kommer ju trycka ut en ganska fin soul spellista här. För det var ju så jäkla nice. Du visade mig en artist, en grupp, six, mm. nej, Wolfpack, Wolfpack heter Wolfpack. de. När vi körde bil ja. hem ifrån Dreamhack och hade, hade musikmaraton. Och det var ju fan alltså. Jag tyckte faktiskt synd om alla andra i bilen då. För nej, det var du och nej, jag nej, som nej, satt i bilen. Nej, nej, nej. De, de alltså... satt och höll på med sitt. Det var inget farligt. <laughs> men det var verkligen du och jag som höll. Ja. Alltså, Lådan. Var... Ja. ja. Men, det men jag tyckte... kan tänka mig att det blir så mycket för dig. Det känns som att du går in i ett rum och så blir det så. Alltså på gott och ont, men mest på gott. Så ödmjukt. <laughs> ja, det, det, men det ligger väl någonting i det. Och Det, det är såklart. Jag, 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 jag tränar och, och kämpar. Eller kämpar jag, jag väl inte. Jag får kämpa hårdare. Men absolut. Jo, Jag har en tendens av att ta, ta, ta stora delar av sociala gör, utrymmen. Du gör det bra. Du, du är trevlig. Du har sunda värderingar. Det är ju viktigt. Du tar ju inte uppmärksamhet för att du har osunda värderingar. Ja, det ska inte vara sånt. Fort, fortsätt ja, så att jag förstår. <laughs> Nej då, men det, bara... är kul. det är kul att man lyckas highlighta dem i, i de rätta stunderna så att säga. Det är viktigt som fan. Det är viktigt som fan. Ja, men jag har märkt lite att så här, men jag har varit, om jag träffar en människa och de är lite tysta, jag, alltså jag börjar prata så mycket mer än vad jag hade pratat någonsin Aha. annars. Sen pratar jag väldigt mycket, det kan jag inte liksom förneka. Men om någon är tyst, alltså jag, jag bara maler på. Och då blir de ju ännu mer tysta för de har ingenting att säga för att jag pratar hela tiden. Det måste vara skitjobbigt att umgås med mig om man är, om man är lite timid. Men är inte det också en för... Jag tror att det, Många uppskattar ju det till och från. Alltså många uppskattar möjligheten av att få vara den som lyssnar. Ja... Och man lär känna en person väldigt bra om man... Det, det kan alltid bli så knasiga relationer tycker jag. Det är däremot väldigt intressant. Om man är den som babblar mycket mm. eller hamnar med en person som babblar mycket och säger väldigt mycket och delar med sig av väldigt, väldigt många saker. Helt plötsligt ja, så sitter okay. man där och har lyssnat. Nej men, nej, men alltså, you and me both. Men jag tror att du kanske känner igen dig- att du har hamnat i en liknande situation någon gång. Efter ett tag då har man hört så mycket om den här personen. Så att man känner att man känner den här personen bättre. Men den personen har nej. inte hört någonting om dig. Och känner förmodligen inte på samma sätt att jag känner Nej, men det dig. där är faktiskt, det där, det där är, ja, det är väldigt intressant att du tar upp det. För det är definitivt någonting, jag har aldrig kunnat sätta de här orden på det. Men eh, definitivt, det blir liksom en skev, ah, oh, gud, det här förklarar så himla mycket. <laughs> ja, okej. Okay, Nej, men ja. alltså, du, verkligen, du, ja. du verkligen förklarar det här på ett sätt som jag aldrig har tänkt på det innan. Ja, vad men, bra. Eh, men då känner äh, Ångest? Nej men för jag har jag Eller, haft... Hur? När jag var yngre så hade jag jättemånga väldigt skeva, obalanserade vänskaper. Där de tyckte att jag var deras bästa vän och jag fattar inte alls varför. Åh nej. Men det är ju för att jag har suttit och babblat om mig själv. Ja, du vet. Men du är din bästa vän i alla fall. Du är din Va? bästa vän. Nej men alltså, jag har ju varit deras bästa vän men de har inte varit mina. Nej men jag tänker du har varit din då istället. För ja, ni båda har ju så. hört dig. <laughs> ja. ja, jo. Det kanske har varit så. Åh, oh, gud vad illa. Nej, men oh. du, jag, jag, jag kan verkligen känna igen det där. Uh, inte för att jag bara babblar, utan för att jag också har hamnat i många stunder där jag har lyssnat. Och sen uppfattat det som att, men liksom, men jag, alla de här grejerna som du berättade för mig, liksom, fan, vi har ju en connection nu. Mm. Och så kommer man att tänka på det, fast du berättar säkert sånt för alla. Du vet. Ja. Bara, du vet. Oh, ja, det är jävligt intressant. Alltså det här, jag kommer inte sluta tänka. På. Du har verkligen... Nej men du har ju verkligen sagt någonting där. Jag, det här kommer jag tänka på. Intressant! Fan vad kul att höra. Ja, men då fick mm. vi någonting bra gjort. Då tänk, vi skiter i alla frågor som har kommit. Vi kan klappa ihop nu. Nu är vi klara. Ja, men det. Har det kommit några frågor i oh, frågan? Ja. Vi kan börja med Oskar Sandström eh, som på Twitter frågade, Han skrev en, en Oskar Sandström är en bekant som brukar bland annat mysa på eh, RR Meetup som jag träffat där. Eh, han, han twittrade och sa, jag frågade det på Comic Con, men har glömt vad du svarade då. Och frågan är <laughs> alltså då, så att nu, hjälp, nu hjälper vi Oskar att komma ihåg här. Ja. Ja, så, vad hade du för backupplan om röstskådespeleri inte hade fungerat för dig? Oj. tror folk att jag är så smart? Alltså tror folk att jag <laughs> skulle tänka så långt? Det, är... nej, men det har aldrig varit. Jag har aldrig tänkt att jag ska bli Röstgodis Alltså, det har inte, jag har inte. Jag har alltid varit det och jag har tänkt att, men det är någonting jag bara gör. Det är bara en del av mitt liv. Det är liksom, det har bara alltid varit där. Men Om jag, jag får avbryta tänkt... där. Det... Uh. Du säger att du har alltid varit det. Ja men jag började när jag var sex år gammal. Ja men vad fan då hade du ju sex år att håller. välja yrke. Du. <laughs> Exakt. Nej men det är roligt. Jag, jag är ju liksom, nej men jag ska bli Beyoncé. Jag ska bli, jag ska bli Kate Winslet. Alltså jag ska bli en av de stora sångerskorna och skådespelarna, alltså filmskådespelarna. Mm. Så röstskådis för mig det var bara så här, nej men det är ju bara en kul grej som jag gör mm. vid sidan av. Just det. Um, så det var väl min backupplan om någonting. Ja. Alltså gud vad roligt, ja, uh, ja. Det var nog min backupplan, själva röstskådespeleriet. Så backupplanen var röstskådespeleriet, men är ja. idag en av huvudsysslorna. Ja. Hur mycket i... i uh, om det då... Uh, vad har hänt med det här andra då? Har man tur och följer dig på, på Instagram så kan man ju faktiskt se dig framföra både covers och, och vad jag gissar, små egenkomponerade stycken va? Ja. Ja, och då kan man Sen ju höra din fantastiska röst och lights. grejer. Ja, men eller hur? Mm, men. Och det är ju supermysigt liksom. Men, men vad gör du utöver det? Du sjunger i kör, du är lite konserter här och där va? Ja, jag sjunger i en jazzkör med min mamma. Och hennes kompisar. Eller oh, De är mina kompisar också. Alltså. Det mm. är så jäkla kul. Ah, jag kan tänka mig det. Och Jag fick frågan i början. så här, Men Gud, Är du säker? Ska du verkligen... Varför skulle du göra det här? Jag, bara, Men det är fett kul. Mm. Och jag tyckte inte alls att det var pinsamt. Liksom. Och Sen så hade vi ett gig på ett ålderdomshem. Mm. Och jag tog med mitt ex dit. Mm. Och Vi stod där framför kanske... 20 ähm, äldre, åldringar. Mm -hmm. ähm, varav två sov. Och Vi stod där och sjöng våra arrangemang och då tyckte jag att det var lite pinsamt, för då satt mitt ex där och bara tittade på oss. Och men... jag, jag såg det liksom från ett helt annat perspektiv. Men, var, var, men, var, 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 vilket perspektiv då? Nej men bara, Jag bara såg jag vet inte. Det var någonting som bara gjorde att jag helt plötsligt bara, min gud. Jag blev så här svettig och, och nervös typ. Jag bara, nej men det här är jättepinsamt. Mm. Men egentligen, alltså nu, nu kan jag inte ens förklara varför jag tyckte det så. Men det mm. var någonting med att han var där. Och så bara hade jag det här liksom. Jag, jag såg det från hans ögon och bara, herregud vad pinsamt det kände Men nu inte tycker så här jag inte alls det. som att du var kvar i något som, som han hade gått vidare ifrån någonting så här. Jag står fortfarande här och sjunger eller liksom, eller... Jag vet inte, jag tror att, men det var ju inte den bästa publiken. De såg inte så Nej. glada ut. De klappar inte händerna och de stampar ju... med fötterna. Nej. Nej, det var nog lite, lite, liksom, Lite sporadisk klappande. Mm. Um, och sen var ju de här två som sov uh, och reglade Alltså de, de är ju, de är ju nu hjältarna här va. Ja! Men, och det är ju verkligen så här, vad, vad ska man förvänta sig? Det var liksom riktigt, riktigt gamla människor. Um, och vissa av dem log, och det var trevligt men majoriteten av dem, jag kände bara så här, är det här? Det här var inte alls... Alltså det här... Jag, jag är så stolt över min jazzkör. Vi är så jäkla bra. Vi hade en stor konsert um, på en teater här. Och den gick jättebra. Jag har aldrig varit så himla stolt över min kör som jag var då. Ja. Och då, jag antar det kanske är kontrast med när vi står där framför liksom. Och vi får sitta och äta så här, eh, landgång. Ja. Och jag har ju börjat tycka att det är gott, det är ju... Börjat? Fan, landgång ja, men... är ju, shit det är ju riktigt fint alltså. Nej, jag vet inte. nej <laughs> Nej, men det är, det är bara, när man, jag har ätit det så himla mycket att nu är jag bara så här. okej, okay, ja. Vi gör många gig där det blir landgång. Och vi har sjungit på några begravningar och då blir det landgång också. Så att... Nej, eh, landgång. Det, jag tycker typ om det nu bara för att det är som att det är rutin. Ja, men landgång är ju alltid som den här... Det är ju smörgåstårtans kreativa utflykt. Det är, nej men det är ju smörgåstårtans eh, estetiskt lagda små Som försöker vara lite, lite edgy och cool och mångsidig. Men smörgåstårta är ju så bra. Ja. Smörgåstårta är fantastiskt. Alltså jag älskar smörgåstårta. Landgång, där, nej. För att jag tror att det är det som är grejen. Jag gillar landgång just på grund av att smörgåstårtan oftast är i flera lager. Och det är ju varje lager som är liksom tjusningen. Och då tar jag hellre det på landgång. Nej det men landgång, då har man ju liksom då, då blir det helt plötsligt lite Lite ost och, och salami på en bit Och vad är det man har för olika grejer? Du kan ju på vad fan som helst steg. om du verkligen vill ha lås Ja, göra men mm. smörgåstårta Alltså riktigt så här smörgåstårta mm. med ägg Räkor med och ägg rom. och alltså, majonnäs oh! Majonnäs. Alltså jag, min brinnande passion för majonnäs. Det är verkligen... Jag fick en fråga häromdagen att uh. om jag kunde spruta fem stycken condiments ut ur <laughs> liksom... Ur mina fingrar. Vem fan ställer en sån fråga? <laughs> yeah, Något av mina fans. Ser du det här är varför jag älskar mina lives? Det är så himla kul. För jag får en sån fråga och jag bara... Ja men kör hårt och berätta, vad är det för fråga? Frågan lyder om du kan spruta om... ut en substans i varje finger för ena handen? Ja, alltså en ät, Any given time. ätbar substans. Ja. Så, så, vilka skulle, vilka fem grejer jag skulle välja att dedikera fyra fingrar till majonnäs? Uh, ja men det, alltså, det var på riktigt, det var tre stycken till majonnäs, nej två stycken till majonnäs, en till wasabi majonnäs och sen två stycken till sriracha majonnäs. Där har vi det, det är det. Inte chilimajonnäs då? Men sriracha-majonnäs... Alltså citronmajonnäs måste du ha en Sinappet, Jo Nej. men ta en, en, en för citronmajonnäs till angång. Men alltså jag, du förstår inte, jag äter Du vet Helmens majonnäs Aha. Det är så ah. amerikansk majonnäs, inte citronmajonnäs Men Gud, Den alltså. äter jag ur burken Okej, okay. okay. gör du egen majonnäs? Nej Det har Skojar jag gjort du Men det blir inte samma sak, jag vill jo. ju att det ska smaka fabrik Alltså fan, du tar någon ja men Nej, nej, nej. Jo, men jag ej. vill ju det. Men du kan göra det. Vad sa du? Sriracha. Du gör din egen sriracha sås. Sen gör du din egen majonnäs och så gör... Alltså det här Matilda, det är inget snack alltså. Aron, jag är 22 år gammal och jag bor ja, ja. ensam. Ja, jag har ingen Ännu bättre, nu har du alla, jävla, <laughs> jävla, alla, alla förutsättningar för att stå och göra majonnäs en hel helg. <laughs> Fan, är jag väldigt, måste ta barnet till träningar och göra allting. Jag har ingen ursäkt. Mer än men. att jag bara inte orkar. Det här är nästan så att, vilken var favoritmajonäsen? Sriracha Seriöst Ja, alltså Vi spikar, vi gör sriracha majonäs okay, och, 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 inte bara det Vad ska vara till den? Ska vi bara käka ägg? Det går ju inte Vi måste ju ha någonting alltså, som funkar med jag det. jag har gjort tonfisksallad med sriracha majonäs Ja, fan men, fan. Men det, är inte det lite för lite? Vi behöver mer om du ska göra den här riktiga ja, men... sriracha majonäsen Pön Vi behöver typ pomfrit. någon riktigt hemrullad, Sök, du vet, potatis, chorizo eller något. Men gud, nej, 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 nej. Uh -huh. Jag tycker liksom en fritt eller någonting. Pomfrit. Lökringar. För guds skull. F fan alltså, vad, fan. Oh, lökringar, sådana här lökringar med två lager och så har man ost emellan de två lagren. Oh, alltså en sån lökring med hemmagjord maj... <laughs> och sen är jag <laughs> däckad. Alltså. <laughs> Okej, okay, ja, jag, jag, du, får, du får ansvar för att göra tillbehör och så försöker jag se till att samla ihop ingredienserna till, till hur vi gör den här majonnäsen. Men fan, ja, vi ska göra en majonnäs som du aldrig mer skulle vilja äta något annat för. Alltså. <laughs> fan. Men det här, vi tar ju, jag tänkte vi skulle snacka lite om vårat forza äventyr. Men vi är ändå inne och snackar <laughs> om I'll bite här, alltså det vill säga mat. För du har ju en annan fråga från Twitter här, Viktor Milkovic frågade. Och han säger så här, okej, okay, I'll bite. Vad har du eller ni för ni? Nu tänker jag, pratar han till dig som i yrkesbranschen, communityn? Eller pratar han till jag dig och jag mig? Jag tror han pratar till dig och mig. Just det, då jävlar. <laughs> eh, vad har du ni för food habits, combos? Desto mer ovanliga, desto bättre. Till exempel, jag har en tendens att ta en klunk ur en hot sauce-flaska. Och han skriver inte ut om det finns hot sauce i flaskan eller inte. Men vi får ju misstänka att det gör det. <laughs> ja. Jag vet ju direkt um, några kombos jag har som folk tycker är dum i huvudet för. Men kör du ja, först. Okej, okay, jag kan shoot. ta det första. Alltså, mm. Jag har ju jobbat väldigt länge genom att åka runt på vägarna. och eh, Snabbmatställena längs med E4 och motvägarna i Sverige har ofta blivit min vän. En klassiker sedan, jag skulle vilja säga 2000, början på 2000-talet. Har varit att svänga in, äh, inte, jag körde inte bil då, men att liksom in på donken. Två cheeseburgare, en B&E-sås och en sked. Tack! Och sen få skiten, dra av locken, släng i halva B'en på locket på och så andra locket och sen på. Och så har du liksom en br cheeseburgare gånger två. Det nej. låter ju inte så konstigt eller? Inte ens lite. Nej. Det där nej. Är ju väl, det är ju jättetråkigt. Jag, jag, men jag tänkte bara kolla för att jag har haft folk i min närhet som tycker att jag är dum i huvudet när jag säger det. Men okej, okay, vad bra. Du är med i matchen. Nu är det det här. tråkigaste. Nu, får hit mig med någonting faktiskt konstigt. Uh, nej, då vet jag inte. V vad är konstigt? Uh, pff, alltså konstigt. Nu är vi på samma nivå här. Nu börjar vi snacka här. Du sa ju... Att du, du bara, men folk tycker jag är galen. Och så säger du bea på hamburgare som att det skulle vara någonting konstigt. Ja, nu när du lägger fram det så, så förstår jag ja. att det inte låter så jävla Så ja, hit me med någonting konstigt. Har du någonting redo eller? För jag sitter här och funderar på nu. Eh, alltså, om jag har några dåliga matvanor längre. Jag har börjat tampas med ganska bra på senare tid. Det var ju förr i tiden. Men ser du, du är en ansvarsfull människa. Men jag är ja, gill, okay. 22 år gammal och jag bor ensam. Okej, okay, när jag bodde själv. Ja. Det här snackade vi här om, dagen om dem faktiskt. Jag vet inte fan hur vi kom in mm. på det. Men, men ja, inte du och jag, utan en annan ja. person jag satt här på hotellet med tror jag. Eh, du vet när man snackar med random folk om vad man käkar när man var 20 på hotell. <laughs> men men eh, jag hade en tendens av att leva på snabbmakaroner. Det här har ju alla jävla studenter levt på, så det här är inget, inget allvarligt. Men snabbmakaroner, eh, tonfiskburk. Sweet chili-sås, majonnäs och oftast en jävla röra av alltihop in i mikron. Eh, och så är det klart, hade jag mat för en vecka. Men för fan vad kaggen, alltså magen, den mådde inte bra alltså. Åh, oh, hur ger den mig? Men alltså du kan ju inte säga, alltså det där är ju min, det där är min ju vad kost. jag äter. Ja men det är ju fantastiskt alltså, God bless. Men grejen är att det är också, alltså det är mycket, Någonting jag märkte sen, mm -hmm. um, sen mitt ex flyttade ut var att helt plötsligt... Alltså, det var så annorlunda att laga mat. För då när vi bodde ihop så då lagade man middag och så åt man middagen tillsammans och det var redig mat för att man lagade ju för någon annan. Men jag lagar ju ingenting vettigt till mig själv. Alltså Det är ju inte som att jag står och lägger tid på mig själv. Det, det är helt otroligt. Alltså, jag är ju... Alltså, om jag, jag orkar inte åka och handla. Alltså gud, nu blottar jag mig något i helvete här. Men jag, jag orkar inte gå och handla. Ja. Ica Nära ligger fem minuter bort. Inte ja, styr, tre minuter bort från mig. Ja. Men jag orkar inte gå och handla. Så då ja, gör jag liksom lott. vad som helst som finns i mitt, i mitt kök. Och det är oftast ris, ärtor och typ någon sås. Så att rostad lök också. Jag har kokat ris med lite ärtor i. Haft i kanske typ någon buljong i det. Ge lite mer smak. Sen har jag kokat klart det, lagt det i en skål, helt på röstad lök. Och sen haft typ remouladsås i för att det finns alltid i min kyl. Alltså det låter ju helt okej okay, ändå. No. Okej, okay, det är svårt att svara på Viktors sv fråga här. Alltså jag alltså, äter vad som helst var... med sås, helt ärligt. Och srirachamajonäs. Innan, innan srirachamajonäs var det sås Jag hade det på allt. allt. Okej, okay, Jag måste, jag jag måste fundera upp... det här nu verkligen. Ja, nu, nu, har man? Jag tror inte att Victor kanske nödvändigtvis är ute efter att det ska vara så knäppt. Jo, okej, okay. desto mer ovanliga, desto bättre. Ja. En klunk ur en hot sauce Va, ja, Vad fan gör man istället liksom? Alltså, jag går ju och sprutar sriracha majonnäs I truten? Nej, <laughs> <laughs> men typ, får vi får ju sätta den som någon de får av ribba. Så jävla bra! Det är så här, pro tips from the pro liksom. Hur tar du hand om din röst? Spruta majo i truten. Men alltså, Speciellt det det när det inte finns någon annat hemma. Jag, alltså, men alltså jag, jag kan inte låta bli. Jag ser den och jag blir helt galen. Jag måste ha, ser du jag <laughs> Jag ser också framför mig nu hur den där står där och stirrar på dig. Jag, jag har ni någonting där du är nu eller är kvällen körd? Vad menar du? Vi har ju sriracha majonäs här. här. Ja. Jo fick... men det är ju det som är <laughs> roliga. <laughs> För att jag gjorde liksom äggmackor någon, någon annan dag när jag var här. Och så skulle jag typ lägga in smöret i kylen. Och så kom jag på att vi har ju köpt en sriracha majonäs. Den står ju där i dörren, jag ser den. Och jag är så här, jag kan inte låta bli så jag bara sprutar sriracha näs över mina äggmackor. Alltså, det, när du, när du säger att du sprutar sriracha majonnäs, står du med distans för att få till ett sprutt och liksom är aggressivt <laughs> visa hur den jävla ska äta där, majonnäs? Den har en sån där fin kork så att man kan göra det snyggt över typ sushi mm -hmm. eller över poke bowls Vänta, men jag använder ju bara sriracha majonnäs för... över sushi? Ja men gud ja, Nej, Men Nu kommer vi något. vart, nu börjar det hända grejer här. Okej, okay. men så... då västerländsk sushi är ju liksom sushi med chili majo eller sriracha majo. Eller vanlig alltså, majonnäs, rostad lök. Här? Rosta... Mm, Nej, okay. men Hur har du... Ja, hur har can't... du missat västerländsk sushi? Fan, bort har bott sushi sushi-restaurang nu i Solna. Fan, jag har käkat sushi. Ja men du måste gå till hippa ställen. Du måste ju ha liksom äkta västerländsk sushi. Det är ju inte sushi längre. Fucking sushi med majonnäs på. Ja, men alltså jag skäms, men jag tycker det är så fruktansvärt gott. Rostad lök. Alltså jag hade aldrig trott att det skulle smaka så gott till sushi. Det var det som fick mig att börja äta rostad lök igen. Alltså jag har alltid rostad lök hemma. Jag kan gå och knapra lite på det ensam. Alltså gud jag blottar mig något in i helvete. Folk kommer ju bara. Är hon dum i huvudet? Jag är. Jag tror att folk är ute känna igen sig. Är... Jag är en bachelorette. Jag, är en bachelorette. Jag... jag lever mitt liv. Jag är verkligen så här. Jag lever i min bachelorette pad. Ja. Om vi säger så här då. Mm. Alltså det, majonnäs är all I hear you, jag gillar ju också majonnäs. Bearnaisesås eh, är ju också... Okay. fantastiskt. Jag, jag skulle säga bearnaisesås lägger jag nog lite högre än majonnäs. Om vi rankar Nej. såser här, vi har, ja, majonnäs är ju på toppen för du mig. Du vill alltid oavsett, ha majonnäs och olja alltid. och ägg, give me olja och ägg liksom. Mm. Ja. Um, Vad händer sen då? Vad kommer efter den? Du får inte nej. välja en typ av majonnäs. Nej, okej. Utan okay. så får vara paraplysåsen. Majonnäs såsen. alla sorter är ja. etta. Sen ah. tvåa skulle jag nog säga... Alltså tryffelmajonnäs. Tryffelmajonnäs! Tryffel... Majonnäs. tryffel oh God. God. Ah. Tryff, du, tryffel b. Där har vi någonting. Ja, oh shit. Specifikt b får vara tvåa i sån fall. Alltså okej. men b är ju också paraply. Nej, men gud. Oh, fast nej, men jag tycker inte om vanlig bea lika mycket. Jag gjorde det häromdagen, jag och min syrfarsa jobbade. det. Uh, helt okej. Okay. Men, Dra nej, men dragon är ju bäst sånt... ju för Majonnäs kan jag verkligen äta som det är. Ost, vilken form av ost så som helst. Ju mer fejk desto bättre. Ja det här är fantastiskt, ja. Jag är ju bara, men alltså jag, jag vill är ju bara är äkta. Ju, jag är ju en amerikansk bachelor, alltså jag. Ah, ah. Det här är ju helt otroligt, jag inser ju massa saker om mig själv. Ja men det <laughs> när är vi Fan, jag, måste, jag måste få göra en jävla majonnäs till dig alltså känner jag här och se om det duger. För ja, att jag är helt med det. på det här kemikal, kemikalie Ja men för jag är ju uppväxt med det. Det är det, jag älskar ju, äl alltså jag älskar plastost. Alltså Stoppa. Nej vi ammar inte, fake. vi ger henne majonnäs. <laughs> Nej men jag älskar verkligen fejk. Ost, alltså den här, ah. de här fyrkanterna som man lägger på hamburgaren eller I färdiga don't... mac and ah, cheese grejer. Nu, nu vänta, jag stopp. kan äta dem bara, det är stopp det bästa jag för, vet. för nu vet jag inte längre. Nu, nu, vi har en viss <laughs> nivå på den här podden, vi måste ändå hålla va? <laughs> jag, jag är med det här, det är det som är det sjuka. Men alltså inte de för att mina ost... föräldrar har gjort det, nej, utan bara nej, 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 nej. Jag vet, det, det, är, det, är, det är de sociala mediernas fel allting. Jag tänker, <laughs> Så här va, seriöst, När vi gör, om man gör sig mödan av att göra en egen hamburgare, du kan köpa en färdigrullad eller skitsamma, men just de här orangea ostskivorna. Älskar det, jag vill ha alltså typ fyra det stycken på min Seriöst, bror. Jag kan bränna lite lego och hälla plastskiten som är kvar över och det smakar likadant. <laughs> alltså det, det är så Det vidrigt. är så gott. Mm. Just de. <laughs> ja, Vet du vad, I respect, eh, absolut. Kör, kör. Men då har vi majonnäsen högst upp och så har vi eh, ja. B därefter. B, eller typ... Och en tredjeplats. Oh, ah, alltså jag vet inte. Älskar ju remouladsås. Ja, du säger du um, att du har det på allt, så det måste ju vara med ja. någonstans. Jo, men det, men det var ett tag sedan nu alltså. Um, jo, men jag... Jo. <laughs> alltså jag älskar, jag, jag älskar verkligen... Olika typer av såser. Alltså om jag får någon mat jag måste ha sås till. Jag måste liksom. Jag vet inte varför men jag behöver liksom ha det. Alltså du, det slog mig nu att Lisa uh, måste vara förkrossad över att inte hon får sitta med ikväll. Varför? Eftersom att Li Lisa, vi har ju snackat om att vi ska köra en ostpodd ett bra tag nu. <laughs> Och nu spinner Varför vi totalt du? loss på allt som flyter och innehåller minst 13 000 kalorier per gram. <laughs> ja men bra, men det här, då, är, då, då är vi klara med food habits så blir det till och Ja, vi har fortfarande inte kommit på någon, någon uh, habit som jag har här. Som är ovanlig. Det är skitirriterande. För jag Nej men vet för att du jag har är ju en ansvarsfull gormeg. människa. Ja fast man kan komma fram till väldigt ljusa kombinationer. Jag är ju ett vrak. Det är ju där, det är så man kommer fram till de här. Jo. Till de här kombinationerna. Ja, men det, är så, det ja, senaste och jag med ett vrak. är vrak. Ja, Vi bara kanske. går och dricker saker direkt ur kylen. Kanske det. Ja, så, så kan det vara. Du är en ansvarsfull människa. Ja, du är I wish. Men alltså, jag, jag tänker verkligen på, på... Jag hade en kollega en gång som... Han var ju tydligt inne på din linje. Jag sa till honom någon gång, jag sa det fan Sean. Du kan, inte, du kan inte... Han hade köpt typ varje början på varje vecka så kom han in med liksom en påse cheeseburgare som han slängde in i kylskåpet för att det ska vara snabbt och enkelt att jobba och sen så drog han ut varje lunchpass och kastade in två skis i mikron liksom. Efter ett tag jag bara, oh, far, du kan inte mikra tre dagar gamla cheeseburgare. Han bara, vadå då? De blir, blir ju inte bra. gamla i och för sig. Ja, men, nej, de håller säkert i 2000 år. Ja, de det är det jag menar. Men, men ändå, det var så jävla näst. Jag bara, det är fan, du får ingen näring. Oh, ja... Jag inte, om jag kommer på det i efterhand så, eh, vi kanske kommer tillbaka till det här. Oh. För att jag, jag, trots att det är... Eh, ex, jag har inte möjlighet att se mig själv spruta majonnäs i truten på mig för att det är gott. Jag är inte riktigt där. Jag kanske kommer dit kommer sen, dit. jag har förstått. Ja, du precis. Dit. Så känns det inte som att det är jätteovanligt. Majonnäs är fortfarande gott. Det är inte som att du sitter och säger att du, liksom, Fast alltså jag får mycket skit för att jag äter majonnäs direkt ur burken. Men det jag är inte kriser. som att du pressar in tre matskedar pesto i munnen varje morgon för att du är tvungen liksom. Nej men alltså jag älskar pesto. Där kan vi snacka om att jag också kan äta direkt ur burken. <laughs> jag ger upp. <laughs> men jag är ett bra Aron. Du måste inse det här. Jag... Fan vad bra. Jag, ja, jag bara är. Det är fantastiskt. Det är funky -tastic. Men jag tänker så här. Vi eh, hittade faktiskt ett gemensamt nöje på DreamHack. Eh, utöver att vi gick runt och käkade. Det var ganska bra mat där ändå, även om det var skitmat. Ja men det, det är DreamHack-mat. Alltså jag vet inte. Jag trodde att om jag hade fått den maten någon annanstans hade jag varit så här. Åh. Men jag är på DreamHack, ja. då ska man äta. Då ska man äta den maten. Ja, pasta, det kan jag hålla med om. Ja, du käkade ju bara pasta. Jag tryckte i mig den här jävla chili con carne som jag tycker är fin. Där. just det. 70 spänn, 79 prova. spänn. Ja, men den är bra. Den är, den är bra på det sättet. Sen satt vi och spelade Forza Horizon 4. Lego, det var första gången du la vantarna på den. Ja, alltså nu var... ja, Det var ju ja. inte vad jag trodde det skulle vara. Om någon hade sagt till mig att jag skulle sitta i timmar och titta på när du spelar på ett bilspel. <laughs> hade jag inte trott dem. Jag, tycker det är så otroligt. jag är så himla ointresserad av bilar. Jag är så himla mm -hmm. ointresserad av bilspel om det inte är Mario Kart. Mario Kart är jag riktigt bra på. Mm. Alltså, fight me. Jag är, jag är alltså, bra. Alltså, du, du är seriös? Ja! Är en lite med majonnäs och sen är det kört. Ja, men gud ja. Ha. Om du ger mig majonnäs blir jag bara starkare. Sådana jävla under Dundermajo. <laughs> Honungsmajonnäs, där har vi något. Åh, oh, fy fan verkligt. Nej, honung Vänta, tycker jag inte om. Oj, nu! Okej, okay, vi ska inte fastna på, på maten igen men, här. Nej, nej. Men ju jag kom fram till det idag, jag och min kompis kom fram till det. Det är honung och oliver, det tycker jag inte om. Sen det mesta annat, alltså, ah, äter jag. Tänk om man skulle vara en riktig bus och göra majonnäs på olivolja då, bara för att retas. Men alltså olivolja är gott, men inte oliver. Stor ja, är, skillnad av dem. Självklart, helt logiskt. Hur som haver, jag ja. hade inte trott. Jag tycker verkligen det är tråkigt med bilspel. Um, mm, mm. Mest för att det händer inte så mycket. liksom. Jag, alltså jag tycker om lite så här. Jag tycker om spel där det inte händer så mycket. Alltså jag älskar ju plattformare mm. där jag bara sitter och nätar en bana om och om, om, om igen. Alltså Megaman. Sitter och mm. bara kör om och om, om igen tills jag klarar det. Men bilspel, inte... Alltså det är ju någonting... Plus att det är ljudet också. Det är bara... Ja... Och bara... Det, uh. som, som bilar låter. Ja, Ja, och jag har ju inte körkort i verkligheten så att jag, jag, jag håller mig verkligen borta från bilar. Okej, okay, snabb fråga. Om bilarna istället för avgas hade sprutat majonnäs och istället för boom, haft ett ljud som typ <laughs> Då är <laughs> du hade jag blivit högt. <laughs> <laughs> Gud ja. Där hör ni, hör ni. Gör en mod på Forsa på PC och skicka, skicka länken till Matilda majonnäsavgasröret. Nej men eh, nej, lego vi, ja. Forza var ju helt fantastiskt och vi satt ju där ja. och bara försökte få igenom bilen mellan de här vattentornen. Ja, ah, alltså det är någonting. Jag Douglas som också är med i panelen här. Alltså vi snackade lite om det i chatt. Att Forza har ju, den här bilserien har gjort det tidigare, det vill säga deras lekfulla eh, liksom serie i forsa serien Horizon-serien då, Där man, man det ska liksom ge en känsla av frihetskörning. Och jag pratar mm. med väldigt många som, precis som du, och egentligen precis som jag själv. Douglas är ju mer racingkille, han, han kan ju de där spelen på ett annat sätt. Men jag är ju inte heller liksom så här åh spel att jag följer det eller är sugen på. Men jag har ett visst intresse i vad det kan liksom, kanske erbjuda. Men, men folk som inte spelar racingspel spelar Forza racing 4 och menar att det är ett jättebra spel. Och tänker inte så mycket så... mer på att det är racing. Alltså det kändes inte som att, Men poängen kändes inte som att det var racing, poängen kändes inte, det var bara, det var bara den här frihetskänslan. Ja, eller hur? Alltså man har ju oändligt, man kan ju bara åka, alltså. Jag har aldrig känt så för ett bildspel innan. Det var verkligen mm. fantastiskt. Men det roliga jag tänkte på var ju att vi, jag satt ju verkligen, det var inte mycket jag spelade, liksom. Nej, Utöver inte när vi försökte de här hela vattentornen. Och jag är ju småsyskon, så att jag, jag tycker att det är, det är nästan roligare än att spela själv. Jag måste erkänna att det var, till en början varit lite osäker så jag tänkte vad fan, försöker hon vara snäll här och liksom bosta mig med sitt engagemang eller, är hon ja, verkligen så här oh, taggad? Nej, jag tänkte, nej, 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 jag tänkte men, verkligen att du skulle vara lite orolig. Ja, för nej, det var ju en konstig ja, grej att bara sitta och titta. Jag var sjukt underhållen. Alltså, ja, jag förstod och vi satt det tysta sen. också en stor del av tiden. Men jag bara... ja, men det var skitmysigt. Och sen så kom jag på det efter ett tag att när vi precis var nära. De här, så här, vad vi höll på med var helt menlöst. Hade ingenting med spelets <laughs> torksera. Vi hade hittat tre, tre fyra vattentorn som stod på rad. Som var omöjliga att köra igenom i hög fart. För att det var liksom en decimeter till höger och vänster och upp. skulle vi köra ja. Vi skulle upp i 200 meter timmen och ta oss igenom de här och så skulle vi fånga det på video. Självklart också, de två gångerna vi gjorde det så funkade inte DVR-en. Oh, ja, det, det var irriterande. Ont. Det gjorde jävligt ont, men i vilket fall. Så att där satt vi och så för varje gång vi var nära, alltså det, alltså, det var ju nästan som att du exploderade. Det var ju verkligen den här, du vet småsyskons, man sitter tillsammans och försöker slå en boss. Ja, det är ju ja. Men jag är ju, jag, jag är ju ett småsyskon. Jag, jag gillar ju att sitta och titta på för att jag har ju blivit invand vid det. Ja. Alltså jag älskar ju att spela själv. Ja, ja, ja. Men jag har verkligen, alltså. Det är, jag tror att det är så när man är småsyskon och man är van vid att man har fått mm. vara player två. Om det ens finns. Annars är det mm. mycket tid jag har spenderat med min brorsa under vår uppväxt. Där är bara, jag bara suttit bredvid honom när han suttit vid datorn. Det är ju samma alltså, sak vi redigerar ja. våra vloggar nu också. Jag sitter ju alltid bredvid honom när vi redigerar. Mm -hmm. Och jag kommer ju med input och allting. Men han... Jag, alltså jag, det finns, jag, jag tycker... Det finns ingenting... Jag blir inte trött på det. Jag tycker ju att det är lika kul. Som att sitta själv och göra det. Alltså det är ju fantastiskt. Det är ju fantastiskt. Och det var jävligt kul alltså. Och jag har ju fått mer smak av äh, DLC'n där, Lego del Sen dess också såklart. Jag har spelat lite mer sen dess. det är egentligen alltså... Det är ju bara mer av Forza Horizon 4, men med alla dessa Lego-detaljer. Och det är så nice när man Och det är så himla här. Det bara design. låter som ja. små plastbitar som bara krasas oh. ihop överallt. De här små plastblommorna som ligger över hela fältet. Det, ja, det, det finns en njutning av att skita i att spela spelet som det är tänkt att spelas i Forza Horizon 4. Mm. Och jag har ofta trott att det också ligger i, det, det måste ligga i spelidén. Att de vill uppmuntra att man skiter i att spela spelet som det ska spelas. Ja, men det tror jag också, definitivt. Och det, att, det är det som är ja. ett, ett sånt spel, det är därför man inte tröttnar på sådana spel. För du har fritjänsten, du kan bara åka runt och, runt och runt och runt och göra vad du vill. Och sen har du de här små questen- som du måste mm. göra. Alltså gud. Fan, jag nu vill bara spela Forza. spel. Fan, jag vill bara spela så. Båda två bara, oh. Shit pommes fritt alltså. Men, eh, men vad fan, har du hunnit eh, sitta och lira? Vad, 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 sit, sit, när du sitter och lirar, sitter du och lirar någonting om kvällarna? Eller sitter du mest nu och skriver, liksom går i perioder? Alltså nu, min dator ligger under mitt tv-bord. Mm. Senaste gången jag spelade i min lägenhet så spelade jag Singstar. Och använde min dansmatta som kontroll. I torsdags då alltså eller? <laughs> Nej. Um, Gud, när var det? Det var länge sedan Men min dator är verkligen den är nerpackad. Hela mitt skrivbord är fullt av konventgrejer. Alltså jag har fan art och posters och saker som jag inte riktigt vet var jag ska lägga dem. Och som jag ska ha. flytta snart ja. så blir det ännu svårare. Så att uh, ja, ja det, mm. det, det... Jag har inte spelat på länge. Senaste gången jag spelade Overwatch var på eventet i Helsingborg. Eventet ja? i Helsingborg. Så jag saknar ju det så mycket. Men jag är lite Men, glad också att jag inte mm. har fastnat i träsket. För jag har en tendens att om jag börjar spela någonting, det, jag gör ingenting annat. Med tanke på att jag mm. väldigt lätt att det är väldigt lätt att fastna. Men är det ett, äh, mobil, switch? Det finns ju sätt att kunna ta sig mer lättillgängliga spelen också. Jo, alltså switch har jag verkligen tänkt på att jag vill köpa själv. Jag har ju... Jag har ju, Lånat min brorsas varje gång. Ja. Så det var så här så fort jag kom hem till honom. Ibland till och med om jag var inne i stan. Så kunde jag vara så Ja. Ja men får jag komma över och spela Switch. <laughs> så satt jag och spelade Super Mario Odyssey. <laughs> så bra. Så bra ja, det är spel. faktiskt uh, Switch. Magiskt. Alltså den, kom, den konsolen. Den är fantastisk. Ja den är. Aldrig den är känt för en konsol bra. som jag kände för den. Alltså. Nej men den ja. är ju otrolig. Men vad fan, köp en då, varför sitta här och gnälla? Sälj majonnäsförrådet och köp en switch, Det är klart. <laughs> ja men kanske. Kanske. Och men. Mm. <laughs> oh, herregud, nu satte sig slemmet på. <laughs> på <sällan> Majonnäsen. <laughs> <laughs> Jag kommer inte tro något annat nu. <laughs> Jag en jävla hosta från en förkylning här eller? Oh, Det varit för mycket majonnäs med sriracha. Åh <laughs> oh, fy fan! Nej, ursäkta, vad äckligt att hosta upp ja, majonnäs. Och så ser du den, åh oh, den där förpackar vi tar imorgon imorgon till frukost. Jo! Nej, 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 åh vad äckligt. Nej, jag bara skojar, men oh. du har ju ändå gett den bilden av ditt majonnäsberoende så att du får jo, men, ursäkta ja, mig. <laughs> du ser mig så här klockan tre på natten snorta i majonnäs på någon klubb inne i stan. Åh, <laughs> oh, för fan. Oh, tjena, en vodka majo. <laughs> En bara va? Åh, fan, är en vodka mayo, tack. Ta en sexa, det går bra. Åh <laughs> oh, gud vad äckligt. Ah, vad fan snackar hon om? Hon där borta ska vodka majo hon påstår att det är en grej. <laughs> Men det roliga är att jag är väldigt mycket som, du vet Joey i Friends. Alltså han är ju så här, han ja, sitter ju och äter den här, den här tårtan som, som Rachel ska göra. Hon ska göra någon brittisk tårta och så lyckas hon, det är två sidor som är fastlimmade. Så har har liksom en söt tårta med kött i också. Ingen aning. Inte... Alltså jag, fan det är sju säsonger. Du, missat... du pratar om ah, ja. en sekund. Ja, nej. Nej men det är en stor det Hela avsnittet handlar om att hon, hennes, hennes tårta suger och det är ingen som vågar säga någonting till henne för att kämpa så mycket ah, mer det känner jag igen. Men så i slutet så sitter och Joey och äter den då. Och folk är så här, How can you eat that cake typ? Och han bara, What, what do you mean? Fan, oh, nu kommer jag ihåg vad han säger, man han säger bla bla bla, good Meat, good Alltså det är verkligen, det är jag, om du tar, ah, ge mig typ jägermayo jäger shot, där har du mig liksom jag... <laughs> ja. Mayo, good Jäger, good, good. Det var det bra skit ju för fan Men det är så, ge mig saker jag tycker om och lägg dem ihop mm. Alltså jag bryr mig inte, mm. det är samma sak som att jag har remouladsås på wok liksom. Om du blandar B... Be majonnäs och remouladsås då? Är det en bra kombo eller? Och flingor? Säkerligen! Och flingor! Och flingor. flingor. Ja, och morgonfrukost. Alltså, jag är inte så mycket för flingor, helt ärligt. Okej, okay. men Pops? Ja, um... ah, jo men det, där har vi något. Så, bearnaisesås? <laughs> Nej, B, <tryffelb> <laughs> majonnäs, och så remouladsås, rör ihop den, kräm och släng på kokopops. Och, och så alltså, har du frukost. Du driver, i, du driver. Du driver. Nej, du driver. Jo men jag hade ätit det, men det Nå, hade ju, Grejen är att jag nej. kan inte äta hur mycket majonnäs som helst. Det blir ju ett stopp. Men det, ja, uppenbarligen. I alla fall nu i en Nej ja. <laughs> ja, men det blir ju, om jag sitter i en siktning, det är inte så att jag kan äta typ en hel burk majonnäs. Men jag äter ju flera matskedar. Ja, ja, ja. Mm, mm. Så att ja. om det är, ja, om vi säger liksom. Ja, om det är en rimlig ratio på liksom um, sås och kokopuff, så definitivt. Apropå mat. Mm. Jag satt precis och kollade här, jag fick upp en, uh, det är ju Steam, Steam har ju sin alla sommar igen nu. Mm. Och så fick jag upp en pop-up här nu, Steam, Steam Summer Sale. Uh, så kom jag på spelet som jag testat nu uh, senast. Känner du till Castlevania? Ja. Eller hur? Och hela den här liksom eh, reviven som kickstartades med eh, ursprungsskaparen eh, av Castlevania och eh, nu i, i veckan här släpps som Bloodstained Ritual of the Night. Känner du till den? Nej. Nej, det är i alla fall, det samma skapare som en gång var med och gjorde Castlevania då som nu via Kickstarter har kunnat göra en egen grej liksom till de... Okej. Okay. Ja, the true fans. Och jag sitter och spelar, det är fem timmar in i det här. Det är tydligen jättestort, jätteambitiöst. Jag har läst personer som liksom har spelat i 30 timmar och låst upp kanske 50% av allt som går att göra. Och det här är ändå ett litet indespel Där man liksom springer från höger till vänster eller vänster till höger eller mm. upp och ner liksom i 2D-plattform. Men är det liksom som Castlevania? Ja, precis. Du piskar, du slår, du hoppar och fightar. Så du kan ha olika typer av vapen, svärd, dolkar, piskor. Mm. You name it liksom. Och bossarna är liksom rörelsemönsterbaserade bossar som du måste lära dig för att kunna besegra dem snarare än att du behöver... Ja, i och för sig, jag har inte kommit så långt som sagt, så det kan hända att du behöver vissa typer av vapen. Ja. Men här finns det, utöver själva liksom gameplay. så går det också att laga mat med några... Liksom, man kan What? gå till sin hemmabas och så här, prepare food typ. Och det här ja, har jag inte lyckats man... göra än. HP då eller? Jag, jag, det är det jag inte vet än. För att jag vet att jag kan göra potions som jag får HP av. Ah. Och jag kan göra potions som jag får magic av. Så att all, allt mitt smör och min mjölk och mitt kött och allt fan, jag vet inte, jag tror inte jag har majonnäs, men liksom allt sånt. Jag vet inte fan jag ska få till det där, behöver någonting som man ska använda sig för att laga mat. Men det är ju... Kom och tänka på det här nu när vi pratar om mat och... Vilken onödig men rolig... Jag har hur mycket ingredienser som helst. Jag kan ju inte laga en enda rätt. Det är någonting jag har missat. Jag vet inte vad det men det är uppenbarligen någonting jag har missat. Men, är, men det, hur är, då, är designen? Är det liksom unikt? Ja, det är kaos. Alltså, jag har ju spelat gamla Casadena. Är det pizza pixelart. Jag, nej, det är det inte. Utan det är, det är liksom... Pff. Det är som man föreställer sig att, att, att sådana här spel görs idag. Jag kan skicka en bild. Det är väldigt så här tecknat, men det är också 3D-modellerat, allting såklart. Okay. Du har en bild där på, på Messenger så du ser. Men man spelar ju som, som Miriam, protagonisten. Mm. Och protagonisten Miriam, hon vaknar någonstans ur någonting och ska göra någonting. Ja, de har ju en hel del röstskådespeleri och, och det är helt okej okay framfört och det, är liksom, det finns en inramning som jag förstår att jag kommer förstå bättre av om jag spelar, sig tio timmar till kanske. Mm. Och det kommer jag nog göra för att det, so far, är det ett bra liksom hantverk måste jag säga. Man jämför det här, om jag drar en jämförelse med, vad gjorde liksom Inafune när, när Inafune gjorde sin Kickstarter Mega Man som heter Mighty Number no. 9. Den vart inte lika mm. positivt mottagen. Jag vet inte hur mycket positivt mottagande Bloodstain har fått än. Men jag har i alla fall. Jag ser dem lite från samma sätt. Liksom. Att det här är två gamla skapare. Japaner. Men var, liksom, du med, var du med i Kickstarter det här? Nej, nej, nej. Men hur kommer det sig att du köper det? Är du gammalt kassavinare? Nej, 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 nej. Det finns ju en utgivare för spelet. Så Kickstarten var ju inte allt de gjorde. Utan mm. det här är ju en kod vi har fått från utgivaren. Ja men gud vad kul. Ja eller hur. Och så att för mig är det här verkligen att gå in färskt. Och jämföra det med andra spel i gengen. Åh oh, jag saknar att gamea. Ja, ja visst vad fan. Men det... alltså, jag Switch är ju game. the way to go i sådana fall. Jo ja, men grejen är att ja. jag hade en liten, en liten tablet. Som jag ja. hade laddat ner en... Äh, det här kanske är, kanske är dåligt att säga. Men jag laddade ner en liten äh, emulator för SNES. Oh! Jag måste den. klippa. Oj, jag det här kan jag inte ha med. <laughs> oh my god. Hur är det? De knackar på dörren nu. De knackar på dörren. <laughs> FBI. <laughs> ja. Um, ja, men emulatorer äh, är ju skitvanligt. Det är ju någonting av de, de, okay. de är liksom förkämparna av lagringen att, av mediet. Jag har inte riktigt vågat nämna det i någon annan podcast eller någonting, för det känns ändå. Jag, jag är ingen som laddar ner saker. Jag tror att det tog med tag innan jag ens insåg att det kanske inte var någonting. Nej. Det kanske inte är rätt men, att göra det. Men, alltså problemet med spelmediet i allmänhet är ju att det är väldigt mycket som är svårt att förvara och, och mm. eh, föreviga på det sättet. Idag är det ju bara... Alltså... 99% av alltså moderna -spel. spel köper man ju licenser. Ja, du köper ju ja, licenser exakt. för att få använda en tjänst. Liksom. That's it. Um, men de här gamla grejerna är ju svåra ibland. Det är svårt att eh, få tag på. Ja. Och man måste köpa en riktigt gammal konsol och ja. allting. Så jag hade, jag hade en Ness sml på min tablet. Och där satt jag och spelade Earthbound. Och spelade Link to the Past. Um, och jag hade någon Castlevania den små där lätta också. spel man kan ta på resan. Liksom. Ja. Nej men det var så fantastiskt att jag hade den här lilla. Tableten, för jag kunde ta med den överallt. Och sen i somras så tappade jag den och den gick helt sönder. Och det är nog märke som jag, jag vet inte om de fortfarande gör Tablet längre. Mm -hmm. Det finns ju ingen chans att jag kommer få det laget. Men så det var liksom min gaming grej. Det tar så lång tid att sätta upp dator, det tar lång tid att... Ja. Och, och liksom, hela den grejen. Att bara kunna ta upp min lilla emulator och sen byta spel när jag än ville. Just det. Eh. Ja de är tacksamma på det sättet de är gamla. Men det där... Ja men du får följa med ut på något av de här vuxenlanen någon gång och så får du sitta och gamea Det tror jag är perfekt alltså för då blir det inte så mycket annat man fokuserar på. Jo men jag har ju haft lan, jag och min brorsa har varit duktiga på det att vi har haft typ varje sommar ett lan och vi har ha? kompisar som kommer och tar med sina datorer och så sitter vi och gamear. Men jag har ju blivit en sån, alltså jag... det är inte samma sak som när jag var liten. Jag har ju blivit en sån, jag vill ju gå ut på promenad, jag vill ju gå och göra andra saker också. Min ja. brorsa är ju verkligen hardcore, han kan, väl liksom, han kan sitta i din och bara spela. Men jag får ju lite panik efter ett tag, jag måste liksom gå ut, jag måste röra på mig, jag... Måste ha majonnäs. Jag måste ha min av majonnäs Nej men jag, jag blir verkligen såhär... Jag vet inte, det är ju det är samma sak. jag tror inte jag skulle kunna vara på DreamHack på samma sätt längre heller. I och för sig, på Dreamhack var det, det, var inte bara gaming på Dreamhack. Då var det mycket att gå runt och prata med folk och... Ja, och äh, sjunga allsång, vet du. men alltså Dreamhack när jag var yngre. Det var liksom både det värsta och det bästa som fanns. För det mm. var, det var ju fantastiskt. Man fick åka dit, jag tog med en dator. Jag hängde med mina kompisar, vi satt och gameade, det hände saker på scen. Man kände sig fett cool och bara gå runt där och... Det var fett nice. Det var så skön känsla. Jag gick runt i liksom mysbyxor och flanellskjorta och, och hade inte duschat på tre dygn. Uh, vilket i och för sig var en onödig detalj. Uh, men Det var så himla mysigt, men det var också så himla... Det, det var snubbigt då också. Och jag tror att min, min tolerans för snubbighet har blivit mindre och mindre allt med årens gång. Mm. Man kan exakt. dränka det med sriracha och majonnäs också när man ändå är där. Liksom. Ja, men exakt. Så det löser sig. Det är klart. Fan. Men jag hoppar tillbaks till, vad fan var det den där? Den där, ska vi titta på bilden där. Alltså jag tycker, du frågade om hur det ser ut och du ser ju ja. bilden. En grej jag stör mig på, som jag alltid stör mig på, det är porträtteringen av den här liksom manga eller anime-designen. Liksom, av mm. karaktärer som ser ut som tolvåriga små tjejer som har bröst större än sitt huvud och, och liksom ja. korta kjolar och grejer. Och så ska de liksom... Och jag vet att det finns de som försvarar det här och säger att men det här är liksom en, en stark kvinna som äger sin sexualitet. I know, det är helt okej, okay, men alltså du behöver inte porträttera det på det här sättet. Alltså. Jag tänkte på det, jag satt skrämmande nog och tyckte att det var en positiv sak. Att hon mm. faktiskt hade typ boxershorts under kjolen. Och ja. inte stringtrosor varje gång hon voltade. jag tänkte, men det är bra. <laughs> det är så här, nej, är grej, ribban är så himla... jävla lågt satt. Ja men verkligen, det är så här. Du kan fortfarande se upp under kjolen men ja. det är i alla fall boxershorts där. Ja. Men det där är en sån grej som, det jag tänker på det så himla mycket för det finns ju verkligen, det finns så himla många olika sidor i det. Utan, det, det är ju Först det här med att kvinnor ofta sexualiseras, och objektifieras och, och allting. Um, och sen så blir det också här, men ska, ska vi inte kunna ha några kvinnliga karaktärer som, som har brösten ute? Alltså du fattar, det, mm. det blir som himla... Alltså det där går runt i mitt huvud för jämnan. Det, jag det, tycker ja. det är en så himla intressant sak att diskutera. Det hände här om dagen att jag läste något kommentarsfält där det var någon som var tappen nog och sa att men det är ju liksom... Att det är ingen som diskuterar om alla män som blir mördade i alla spel. Då. Där har vi verkligen ett problem. Och jag bara, men alltså människa, det är inte det det handlar om. Alltså, det, fan. Men det finns så otroligt många märkliga ingångar till det här samtalet. Ja. Och, och, och någonting jag hör ofta är just hur att man vill rättfärdiga sådana här porträtt. Genom att säga att de måste också få finnas. Och ja. det är så här, jag tror att de kommer nog alltid ha sin publik. Mm. Eh, och jag tror att oavsett hur många vi är som kritiserar att det är så här man porträtterar eh, kvinnor i spel. Mm. Så, så kommer de fortsätta produceras. För det finns alltid de män och kvinnor och, och alla däremellan som känner att Nej, men det här vill jag se, det här vill jag konsumera. Ja, exakt. Men jag tycker bara att det är så här. Det stör mig lite i Bloodstained i alla fall. Och jag är glad för varje gång jag lyckas hitta ett nytt... För man kan ju välja, det är, alltså som sagt det är ett jävligt ambitiöst spel. Alltså jag kan ju välja typ mm. olika kläder, dresses, ma masker, ringar, hattar, stövlar. Jäklar. Ja men verkligen. Och, och även om ingen, ingen klänning ännu har riktigt täckt kroppen hela vägen. Ja, såklart. Så allting ska ju se ut som någon jävla Moulin Rouge butik liksom. Åh. Oh. <laughs> som... Men det, det jag, jag förstår inte hur man inte kan se problematiken i det där. Jag tycker det är så himla fascinerande. Eh, med vissa människor som inte ser problematiken i det. Och jag oh. förstår ju helt. Jag förstår. Jag förstår att man en gång kanske har varit där och inte förstått problematiken. Men alltså om man. Jag vet inte. Nu ska jag inte gå på rants om det här. Men typ Nej. det finns alltså, Jag är så stolt över Overwatch. Jag är så glad att det är ett spel som jag kan stå för. Mm. Um, och deras porträtt av kvinnor. Alltså det är verkligen... Det finns... Det är så himla... Det skiljer sig så stort från andra spel. Alltså det skiljer Just. sig så himla stort. Och det är... Där tycker jag att... Det finns vissa karaktärer som kanske ser mer Ja men typ Widowmaker, hennes, hennes liksom Skin tighta eh, Just det Body suit liksom mm. Men hon har en sån och sen så finns det någon annan karaktär som, ja men typ mig, som är eh, Som har liksom, vad heter det, stor vinterjacka på sig, alltså hon är ju liksom Full vintermundering Och eh, Kommer du ihåg eh, eh, ragen mot eh, Tracer eh, innan Overwatch? Oj, nej. Kommer... Ja, men, vad fan, det, det, det var ju en grej som sprack igenom där som verkligen var så här. Då community, jag vet inte ändå var innan spelet släpptes eller när det var. Eh, där har du den på Messenger Det var ju faktiskt en, en winner emoji för Tracer. Som folk bara reagerade starkt över. Varför, varför sexualisera henne på det här sättet? Med en vinnarpose. Aha. Och det här tog de ju bort. Efter den kritiken. Eh, som tur var. Eh, oh, och inte minst liksom. Ja, men hon hade ju så jättetajta tights som hon har. Men de var tvungna att, de, de hade Designteamet hade uppenbarligen känt sig tvungna att rita en skåra i skärten Bara för att. Oh, jo. Ah, ja, jo. Ah, ja, men, men du och det vet. Det, ja, men, och Det tycker jag också är en bra grej. Alltså nu ska inte jag sitta och bara, bara prisa Overwatch här för det blir lite löjligt att jag gör det. Men det här är mina, genuina, ja, men det är mina genuina åsikter och jag tycker det är så skönt ja. att kunna säga det. Det finns ingenting i mig som är så här Oj, jag får inte säga någonting dåligt nu om Overwatch utan jag, jag tycker verkligen att det är så himla bra. Men vi ska jag snacka att, om Overwatch också så kör på. Mm. Ja, men de, de tar åt sig av kritik. Ja. Um, jag tror att när Overwatch började, nu spekulerar jag bara, men jag tror att när Overwatch började så tror jag inte det var lika mycket fokus på på liksom diversity och, och, och sånt. Utan det var kanske mer bara ett vanligt spel. Nu Fortfarande bara spekulationer. Ja, ja, ja. Um, mm, mm. Men de har verkligen lyssnat på folk. Alltså de verkligen. Ja. De är ju, de ligger till så mycket karaktärer som folk över hela världen kan relatera till. Jag, menar, alltså jag har, sett, jag har fått så Många människor Som kommit fram till mig och bara åh, jag är tjej och jag är ingenjör och jag är så glad att Brigitte finns. Alltså, det inspirerar mig så himla mycket. Och jag blir bara så här, men gud. Det är helt fantastiskt. Ja. Alltså, det är helt otroligt. Jag har aldrig... Jag, tror aldrig jag har aldrig känt så för en karaktär men att det, det faktum att jag får vara en del av någonting sånt är ju så coolt. Om vi säger så här. relaterar du med Birgitte? Um, alltså hon är ju en stor del av mig. Eller jag är en stor del av henne. Berätta, hon... berätta om ditt första möte med en presentation eller hur du nu gick till av den här karaktären du skulle göra din röst med. Um, jag fick se hennes Hero Story. Den här, eller Origin Story heter den. Mm, um, mm. Där man liksom ser det tecknat. Um, och man, hon berättar liksom så här In stories the heroes get the honor and glory uh, och, och liksom pratar om att ja, alltså hon har växt upp backstage om man ska säga det så Och mm. liksom fixat folks rustningar och, och sånt och Suttit och hejat ja. på de som spelar Forza uh, <laughs> Exakt um, Men så jag fick se det och jag bara ah, okej okay, cool tjej um, och Jag kände väl inte då hur stor koppling vi skulle ha, ja, det var inte så att jag kände direkt på att det här är jag um, men det blir ju att man liksom växer ihop på något sätt, alltså hon är ju jag jag är ju hon hon, jag, är mig, henne <laughs> jag, försökte, jag försökte säga allting i en mening nej, men nej är... jag väntade bara på att du skulle säga majonnäs någonstans <laughs> det kommer Ja. Um, jag vet faktiskt inte hennes inställning till majonnäs, men jag hoppas att den är positiv i alla fall. Um, ja, hon är ju ingenjör alltså. Ja, men alltså hon är ju fantastisk. Hon borde hon ju om någon kunna göra en majonnäshand. Säkert. Alltså, jag, jag, får, jag ska prata med, jag ska prata med Blizzard. <laughs> mm, mm. You <laughs> heard but, it here first. Ja, jag är ju hon, och hon är jag. Och sen vi alltså hon är ju väldigt, väldigt pepp. Hon är otroligt mm. taggad. Och, men mm. du känner mig någorlunda. Ja, ja. jag, jag är också väldigt pepp. Men no jag är inte shit, väldigt pepp. Nej. Um, nu råkar du se mig i... i du, vi träffas ju inte bara när jag är pepp. För att det är liksom event eller någonting. Mm. Mm. Um, men jag tror att jag har mycket mer av en så här cynisk sida än vad Brigitta har. Mm. Hon är ju Förlåt. Lite, jag uttalade det fel. Brigitta. Brigitte. Brigitte. Då sa jag rätt från början. Was, sa du ja. Det? Ja. Nej, jag jag, inte det? Jag tyckte det. du sa Brigitta. Jaha, nej. Brigitte. Nej. Nej, Brigitte det ja. klassiska svenska namnet Brigitte. Um, ja. <laughs> nej, men så att jag har nog en mer cynisk sida. Och hon är ju ingenjör. Jag är ju inte akademiker. På något nej, sätt. Nej, nej, nej. Det, jag önskar att jag, var, att jag liknade henne mer på den punkten. Men alltså hon har verkligen, alltså det låter så tändigt. hon har verkligen inspirerat mig att liksom satsa på saker. Det, är, hmm. det låter så himla löjligt. Alltså Nej, var... håll inte tillbaks, det är det här jag är ute efter. Alltså, för att jag <laughs> förstår ju när du säger att, att du kan relatera på det sättet, men det är ju det här jag vill höra också. Jag, det, hur kan du... En gång berättade du för mig om... Fan vad är det? Den här måste du ha tröttnat på att höra, berätta så många gånger, men du var ju... Eller hur Ja, alltså nu vet jag inte om jag får, jo jag får prata med dig. Jag vet inte, får jag prata om det här? Jag vet jag inte. Jag har sagt det i Du var i någon, det är skitsamma då. Du åt näs en natt och sen så var det inte mer. <laughs> jag vet faktiskt inte om jag får prata det. Nej, vi, vi skiter i den tills vidare. Men vi gör så här helt enkelt. Vad jag tänkte på var, när du i alla fall, du, du fick möjligheten, du fick arbetserbjudandet och, och sen så körde du och sen dess har du börjat relatera med Birgitte och du mm. har ju liksom fått uppdrag utöver det här. Du har ju fått signat och grafer på Comic Cons och liksom varit gjort event och grejer mm. och du är ju för så många Birgitte. Eh, vi, vi träffade en, en bekant till mig, hans son som inte spelar Overwatch längre eh, på DreamHack. Eh, liksom, jag nämnde bara att, jag men alltså hon som spelar Brigitte är här, skulle du vilja spela det? Då hade han suttit med ruten innan och bara, Jag spelar inte av ett års längre, det är inte så kul. Det är inte så roligt. Och så fort jag nämnde att hon är här och skulle vilja träffa henne, kanske det var lite kul sådär. Det var ju självklart hur relevant som helst. Ja. <laughs> <laughs> och det, och den, hela den resan alltså, hur, hur känns det idag? Känns det som att du kommer att kunna göra om det här? Göra om? Mm, en gång till, en ny Brigitte, eller är det liksom? Det vet jag inte. Um, alltså det är, det är mycket som har ändrats. Alltså mitt liv är ju inte detsamma. Det, det gick rätt snabbt för mig mm. att inse att så här wow, ingenting kommer vara likadant. Um, alltså bara några dagar in, hon kom ut. Jag fick typ 10 000 följare på Twitter. Folk skickade meddelanden överallt. Um, och bara... Sa ja, men gud vad kul och grattis till den här rollen och jag, jag älskar henne så mycket. Hon är redan min favoritkaraktär. Um, så fort hon kommer kommer till um, alltså för då hade hon bara kommit ut i PTR. Men så, bara, så fort jag kan spela på riktigt så ska jag köpa Golden Weapon och bla bla bla. Och jag satt här och bara ja, vem är du? Är det här? Jag, <laughs> alltså, varför skriver du till coolt. mig? Alltså, det var, det var så himla himla konstigt. Um, såklart. Ja, men alltså, det har ju varit ett jätteintressant år. Alltså, det, är ju inte, det har ju inte varit lätt. Jag kan ju inte klaga. Det har varit helt fantastiskt. Um, mm. Men ja, ja, det har inte varit lätt. Men nu känner jag ändå, ett år in i det. lite över ett år in i det... Jag har ju någon, jag är mycket bättre koll nu än vad jag hade då. Men det är mycket man har oh. gjort för första gången någonsin liksom. Ja, vad, vad känner du har varit de viktigaste lär, alltså inlärningskurvorna? Liksom? Vilka, vilka punkter? Längs med att förstå, liksom, för det är ju som du säger, det här är ju en spelarbas som, om jag inte missminner mig här, när Brigitte lanseras, då är det redan mm. över 30 miljoner liksom spelare på, i Overwatch. Ja, men exakt, alltså folk går ju direkt in på, på deras PTR-server som den heter mm. och, och testar karaktären och spelar och det är mm. liksom direkt youtube video som det, alltså. Det det, det... det går snabbt. För det mm. finns ju redan en fanbase där. Um, men jag, alltså, det, jag tror att jag har lärt mig mest att bara göra saker som jag inte har någon aning om. Alltså jag har ju... Jag har ju behövt... Jag har inte, ingen har tvingat mig att göra någonting under hela den här grejen. Jag har valt själv. Um, men liksom första konventet. Alltså jag höll ju på att mm. skaka. Alltså jag kunde inte sova kvällen innan. Jag var ju så nervös. För jag hade ingen... Ingen aning om vad jag kunde förvänta mig. Mm. Det var liksom, jag ville bara, jag är en sån människa där jag inte, om jag inte vet vad som ska hända så, så vill jag bara ha det överstökat. Alltså jag vill bara vara där, då jag liksom obsessar över det i dagar. Och bara, jag, jag vill bara, jag vill bara vara där nu. Jag vill bara veta vad som, vad som händer. Jag vill bara veta. Vilket event var det då? Det var Wales Comic Con förra året, april. Åh oh, herregud. Så att jag och um, mitt ex då åkte till Wales. Ja. Och liksom åkte till ett hotell som de hade betalat åt oss. Och så um, träffade jag Kara som gör assent till Tracer på hotellet. Och mm. bara, hej! Och hon var. hej! Är det du som är Matilda? Jag bara, ja, men det är jag. Vad kul att träffas och så fick prata lite med henne. Mm. Så satt vi där åt middag, jag och mitt ex. Och jag bara, jag, var, var, hur är det här mitt liv? Alltså, vad... <laughs> Jag hade inga alltså det, det var så läskigt, jag kan inte ens beskriva det. Nu vet jag ju exakt vad som händer på konvent. Jag vet inte vilka jag kommer träffa, det är alltid olika. Nej, nej, nej. Och, och det händer alltid nya saker, jag är alltid nervös. Mm. Men den gången, jag hade absolut ingen aning om vad jag kunde förvänta mig. Jag visste att det skulle alltså. finnas bord och att jag skulle sitta vid det. Och förmodligen är det en Är inte skylt så Alltså jag tänker på varför blir det de här människorna som kommer fram och vill ha din... Din autograf. Varför är de så engagerade? Jo, men alltså det måste ju ha att göra med att spel ändå är ett medium där du interagerar och engagerad så länge i så många timmar i streck så att du drillas ju av de här. En, en emoji kan ju vara otroligt karaktärskapande. En, en trailer för en ny karaktär för ett hero-baserat spel som Overwatch blir såklart också relevant. Speciellt om du plötsligt ser någon du känner att du kan relatera med. Och just ja. röstskådespelare och röstskådespelerskor bakom de här karaktärerna. Jag tycker det är hur fascinerande som helst. Ja, men det är, jag tittar på jag min, de... min son, han är ju fortfarande jättestolt över att ha fått träffat dig. Det är är så du med? Det, ja, men det är så konstigt. Och det, och, men, det, men det förtar ingenting ifrån det du uppenbarligen tillför. Och de andra röstskådespelarna och röstskådespelerskorna som faktiskt jobbar i branschen. Inom spel inte minst. För det är ju någonting där, det, det, det är klart det ligger någonting där och jag har funderat på, fan, kan jag, finns det någon, någon jag själv skulle kunna liksom känna så för? Jag vet inte om det är en generationsfråga, för jag har funderat på, okay, jag har tillbringat tid med mailshep och failshep i, i liksom mass effekt jättelänge. Det finns spel som jag har spelat, men de här personerna som gör rösterna bakom, nja. Aldrig, nej, men jag, jag har inte sänkt på det, jag är röstskådis, jag har varit röstskådis hela mm. mitt liv. Varje gång jag tittar på svensk dubb, så, så tänker jag ju på vem det är. Så fort jag tittar på en, mm. på en tecknad film, så, vare sig det är originalröster eller svenska röster, så sitter jag och tänker, ja, ah, vem kan det här vara? Mm. Men när det kommer till spel har jag aldrig tänkt på det. Det har liksom inte funnits. Jag vet inte varf varför det har varit en sån otrolig alltså, skillnad på det. Men när jag satt och spelade Overwatch när det kom ut, jag satt inte och tänkte, oj, undrar vad det här är för röstskådisar. Alltså, det, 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 det var bara. Jag vet inte, det, det, det är så himla intressant. Det var därför jag inte heller var så beredd på den här explosionen av fans som skulle Nej. komma. För jag hade aldrig tänkt på det. Någonsin. Ja, det är uh, men, men jag, jag satt jag du i alla fall det på det så... första. Vad sa du? Jag satt du i alla fall på Wales Comic Con. Ja. Och vad, vad, kommer du ihåg det allra, den allra första, den som stod längst fram i kön? Ja, jag kommer ihåg det. Han kom fram och pratade med mig. Och vi pratade ett tag och så stod det några andra i, i köen bakom. Och jag visste inte vad jag skulle göra för det var så. Här, det var ju folk i kö bakom. Vi såg och prata där All ett timme tag. Halvtimme senare bara, ska Nej du men, gå vidare nu eller? Och sen eller? till slut så sa jag bara så här, förlåt. Jag, jag måste verkligen, jag, jag måste verkligen. Det är, det är så folk i kö här så jag måste verkligen gå vidare. Han bara, ja ah, okej okay, men då kanske jag kan, kan komma tillbaka lite senare. Och jag bara, ja ah, absolut. Men sen vet jag inte om han någonsin kommer tillbaka. Han kanske blir lite stött där. Gud vad svårt oh, alltså. Jag hoppas inte det. Men jag kommer ihåg. Alltså jag träffade jättemånga trevliga. Jag träffade ju en tjej som. Eh, eller jag såg. Det var liksom ett helt gäng som cosplayade overwatch. Och jag var mm. Åh ni är så jävla coola! <laughs> jag blev verkligen mm. helt. Alltså åh jag så, Jag tyckte det var så himla coolt. Jag hade liksom aldrig. Jag har alltid älskat cosplay. Men jag har aldrig sett det på nära håll. Och att se då liksom. Karaktärer från spelet jag är med i på ett konvent som jag blivit bjuden till. Där fans kommer upp till mig och vill ha min autograf. Alltså det var så surrealistiskt. Mm. Um, och då hade jag en fotosession där man såg med en så professionell fotograf och så, så kunde folk komma. Och så ser jag att alla de här människor, alla de här cosplayerna går in och ska... Och, jag vet inte vad de skulle göra. De kanske skulle ta bilder med mig, jag kommer inte ihåg faktiskt. Um, men jag ser i alla fall dem. Och jag bara går fram och bara hörni jag måste få en bild med er så finns det någon chans? Jag frågade någon på konventet också om vi kunde få en sån här professionell bild. Och de bara ja men gud vi, men vi, måste, vi måste ringa hit vår kompis hon cosplayar Brigitte och jag bara ja! Eh, så de ringer henne och bara Matilda vänta här du måste, du måste skynda dig till photo session studion och hon bara ah tjena okej. Okay. Eh, Hejdå <laughs> och valla på. på. Hon trodde ju inte på dem att jag såg och väntade på henne där. Så vi står och väntar och bara men gud när kommer hon? Och jag hade ju, jag började ju gå tillbaka till mitt bord liksom. Och de bara, men vi ringer ja. igen. Och de bara, men hallå kan du komma eller Matilda står här och väntar om vi tar en bild med oss? Och hon bara, men snälla. Ja. Och jag bara, hi can, can you please hurry up? I really want to take a picture with you. Och så bara, oh my god, oh my god. <laughs> och då så hade hon sprungit dit till fotostudion. Så jag har världens bästa bild med typ en Reinhardt, en Soldier, äh, Reaper, Brigitte oh. och Zaria. Fan, och jag, vad har du den bilden Har du den tillgänglig? Uppe på väggen. Nej. Ja. Men har du den i, i digitalt format någonstans? Den är nog på min Instagram faktiskt. Fan, det måste vi spåra upp och få dela. Alltså den är fantastisk. Alltså jag, oh. Mysigt att höra, det är roligare att se en bild med en sån historia bakom också. Det är det jag ja. eh, ytterst, ytterst viktigt. Men vad tänker du när, när, alltså, om vi går tillbaka till min fråga, där just den här resan du har fått göra nu, Eh, kan vi faktiskt ta en, en, den, en annan fråga som kom in här från Twitter eh, som jag gillade. Nu mm -hmm. <laughs> tittar jag på jävla bilden på oss. <laughs> <laughs> det var fantastisk. <laughs> så fint Ja, oh, där kom bilden också. Stiligt. För fan vad grovt. Ja, oh, vad bra. Nu ska vi kolla. Då, säger, då är frågan så här. Och det är, är från Jessica Day. Som är, gör Jessica ett fint Day. försök. Är inte det, det är ju namnet på Jess i New Girl. Aha. Who's that girl? It's Jessica. Är det, det Ja, Jessica D. Okej, okay, det kanske det är. Fun. I vilket fall? Hon vilket skriver, fall, ja. hon är, efter att hon, jag tror att hon är engelsktalande. För att hon skriver efter sin fråga här. Also, sorry if that is incorrect. I'm learning Swedish right now. Eller så kanske hon bor i Sverige och lär sig svenska. Men frågan lider. Vad. Skulle vara din drömröst i en eh, roll? Alltså, min alltså en drömkaraktär? Ja, förmodligen precis då. Ja, det, alltså jag skulle, jag skulle verkligen vilja göra röst för en Disneyprinsessa. Det är ju klart. Ja, jag ja. gjorde ju röstprov för Jasmine i Aladdin. Oh, Den svenska. Hur länge sedan var det? Det var några månader sen kanske. Ja den nyutgåvan där. Ja. Gud vad coolt. Uh, så att jag övade ju som in i helvete till det ja. provet men så fick jag inte. Ja, det men det var också fel, så här alltså. grej, där det var såhär, ja, ah, fan vad coolt om jag kunde få det här liksom. Men jag var inte mm. så ledsen över det. Och sen så satt jag på studion och så pratade jag med han som fick rollen som Aladdin. Och han mm. är så himla fin, Samolavi, otroligt begåvad, jättegullig kille. Alltså, åh. Jag, åh han är så himla trevlig. Mm. Och då när vi satt och snackade om det här, han var, men gud vad synd att du inte fick den och jag bara Ja, vad fan. För då blev jag ledsen för då tänkte jag bara oh. men gud. och få sjunga duett med honom och oh, vara liksom precis. Jasminen till hans Aladdin. Mm. Um, så då blev det lite ledsen. Men innan det, det var inte Alltså jag, jag, var jag kände mig, det är nervöst att göra en sån stor grej. Men Overwatch av någon anledning, jag hade ingen oh. aning om vad alltså jag vet inte. Jag var ju nervös, jag tänkte ju hela tiden mm. det här kommer att vara en karaktär som alla mina vänner kommer att hata och det kommer att bli jättestelt. Mm. Um, och nu så har jag ha en massa människor som hatar henne men, men det, det gör ingenting. Alltså, det som bli tur är. <laughs> um, jag har också hostade av namnet men. Nej men en Disneyprinsessa. en Disneyprinsessa. Disneyprinsessa, disney, -prinsessa. disney -prinsessa, ja, för vad jag tänker här är. När det kommer till Disneyprinsessor då är det ju med förväntning av att de, du får sjunga en hel del också, eller hur? Ja. För det är kanske inte nödvändigtvis den, det facket Disneyprinsessor oftast placeras i som du ser fram emot att karaktärisera, utan det är sångerna då, om jag tolkar dig rätt. Nej, men jag vill, alltså det är ju episkt att göra en Disneyprinsessa. Ja, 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 men det är ju väldigt många av dem som har fått lida av att vara liksom i, i, i beroendeställning till någon prins. Ja, du menar så. Ja, de har nej, ju oftast passat det Nej, men det är, det är ändå 2019. Jag känner att vi har kommit långt liksom. Jag, um... I och för sig, nu när du säger Disney prinsessor då kanske du till och med menar, ja men du vet, Viana. Ja, men gud, hon är ja, ju för det. Fan. Ja, fan. Hon, hon räknas ju mäktig, som det. Alltså. Ja, hon är ju Ja, hon är det. Och... Uh, Såklart. Där kan vi snacka en roll som jag verkligen ville göra röstprov för. Jag jobbade oh. på studion som dubbade den filmen. Mm. Så vi tog in folk på röstprov för den här karaktären. Och jag satt och mm. jag hade ju tillgång till alla noter, alla mm. låtar. Så jag fick ju höra den här How Far I'll Go alltså, jag så dar. tidigt. Och jag var bara det här är så bra, jag vill så gärna göra det här. Mm. Men det, jag fick inte göra röstprofilen. Vilken jävla svin alltså. Mm. Fan, aj, den är så fruktansvärt bra. Den var med på, det var den mest spelade låten på min Spotify uh, Best of 2017. Eller fan, oh, på riktigt? Mm. Mm. Oj. Nej, men vi den, har samma konto fantastisk. hela familjen. Ja, alltså, oh. oh, okej. Okay. <laughs> men men det, det hindrar inte mig från att spela den själv också när jag är på väg till jobbet. Nej, men den är ju så fin, mm. alltså den är så bra. Fruktansvärt bra. Oh. Ja, usch. Mm. Nej men en Disneyprinsessa. Eller cool. så skulle jag vilja ha, jag skulle jättegärna vilja göra någon roll där det är motion capturat, alltså och mm. likeness mellan mig och karaktären. Jag får höra Just att jag ser ut som Brigitte jättemycket. Och det är jättekul, men det är ja. inte med flit. Det är, jag tror inte att de har suttit och tittat på en bild på mig när de har gjort henne. Men det, det är jävligt intressant ändå, för jag har också tänkt på det. Jag tycker eh. inte att hon är lik mig. Men men jag jag tror lite att, näsan, man, den här lilla. Ja, du tänker, du, du tänker helt ytligt, tänker du. Ja! Ja men jag tänker, det finns, en, det finns en blick och det finns ett karaktärsdrag som påminner. Det är ju båda, återigen, jag spelar inte Overwatch. Men jag har ju sett tillräckligt mycket av Brigitte efter att min son spelar Overwatch, vilket han bara spelar. Alltså det finns mm. ju definitivt en, en, en karaktäristisk likeness. Eh, med mm. den lilla glimten i ögat, den lilla klacksparken. Men alltså de det kände ju inte mig. Fast... Den här karaktären, alltså jag... Ingenting hennes Jag tror att, att de har på dig innan va? Ja <laughs> men det är ju det. Hon fanns ju redan. Alltså ja. det är så mycket som är gjort redan innan de får mm. Så att jag, ja. jag tar det. Alltså, jag är inte så det jävligt läskigt då att det blev så? Att det blev så. Jag vet att inte, var så nära? På. Jag tror att folk ser det bara för att de vill se det. Jag tror inte att det är så egentligen. Jag tror det, ärligt. Den här är svår att svara på för att jag börjar ifrågasätta själv här nu. Jag tycker att det finns en... Det är ju inte, alltså det är inte så här spot on enäggstvillingar och så där. Och jag tittar ju inte så mycket på ytan utan jag ser ju mer liksom, karaktären. Den glada, beslutsamma, liksom... <laughs> ja, men, alltså, jag, tror bara, nej, jag tror bara man vill se, man ser samband där man vill se samband. Nej, hon håller inte med. Jag, jag, nu, jag, nu tittar jag på den här en bild. Det, ja. Det kanske är som du säger. Det kanske bara är, är jag som plötsligt vill. Det kanske är stunden och vi bryter myten ja. helt enkelt. <laughs> jag tror det i alla fall, men jag tar, jag, alltså jag tar det som en komplimang. Hon är fett cool. Vad fan, såklart jag vill vara lik henne. Men det vore cool. häftigt att Hon ha Hon är väldigt här. mycket gul alltså. Det är mycket gult. Mycket gult, orange, alltså brant. Ligger... Senapsgult. Majonäsgult. <laughs> där har vi det. <laughs> ja. Det ligger ju något där. Ja, men, men, men berätta då. Det har, ju varit, det har varit upp och ner som Brigitte Voice Actors. Vad har varit den absoluta topparna? Med att få vara med på den här resan som Brita. Alltså en av dem är ju definitivt Bliskon. Det var Ja, jag var kan tänka mig. Gud. Um, huh. Men, och det var inte bara för att det var ett häftigt konvent och så. Alltså, det, det hela upplevelsen av Bliskon och, och LA när jag var där var bara fantastiskt. Alltså, jag fick ju träffa massor av, av de andra som i spelat. Ja. Och jag hade tid att sitta och snacka med dem. Jag hade tid och liksom... Jag hade tid. Jag fick egentligen... Jag har träffat några liksom lite sporadiskt här på konvent och det var varit jättetrevligt jag har kunnat liksom fråga dem om råd i hela den här nya den här nya världen för mig som de har haft en del av rätt länge. Mm. Um, men just på Blizzcon där. Jag träffade ju liksom folk som jobbar på Blizzard också och jag träffade Um, I mean Darren DePaul, han är ju en av de bästa människorna jag vet i hela världen. Mm. Alltså Det är verkligen... Ja, vi, vi bondade. Eller så, var det, eller så var det det här som vi pratade om förut. Att jag tycker att han är min bästa vän, men han, han tycker mm. inte att jag är det. Men alltså han, är, han, är, han är helt fantastisk, den människan. Och alltså att få sitta med honom. Vi satt och grät ihop liksom, när vi träffades. Uh, för vi pratade om, om hela communityt och hur fantastiskt det är och allting. Nej, um, det var helt otroligt. Det var, det var en fantastisk helg. Jag fick, gå till, jag fick åka till Blizzard Headquarters. Um, och jag fick gå runt inne på Overwatch -kontoret och uh, Jag levde ju drömmen. Helt fantastiskt. Um, så det var definitivt en topp. Mm. Um, och gud, jag gå ut på scenen där också. Vi hade ju en panel inför typ 7500 människor. Om någon hade sagt det till mig innan så vet jag inte vad jag hade gjort men jag fick inte reda på det oh. vilket var tur. Men jag gick mm. ju ut där och bara oj. Okej, okay, det här händer. Mm. Men. Um, jag det var inte, det inte så mycket majonnäsnack där eller? Det var inte så mycket majonnäsnack, nej. Det var, oh, jag tyck, Nästa alltså, år. Jag kan inte titta på den panelen för jag får lite panik på mig själv för att jag. Alltså. Och jag önskar typ att jag kunde ta mer plats. Jag, jag är ingen blyg människa. Men det är flera som bara Åh, jag såg dig på Blizzard. på Overwatch, Voice Act och vårt, var ju Panelen på Blizzcon. Och du, Åh, du behöver inte vara blyg. Du ska inte skämmas. Och jag bara, jag gör inte det. Men jag sitter på en scen inför flera tusen människor. Liksom. Mm. Uh, och så är jag svensk. Såklart. Så att jag kan ju inte sitta där med gott självförtroende. Jag måste ju vara liksom, nedlåtande mot mig själv. Men i USA folk tar det som att man är blyg, eller som att man faktiskt menar det. I Just Sverige det. så går vi runt och pratar så hela tiden. Men det var inte någon, var, alltså, ja, nej, nej, det är klart. Ja, vad häftigt alltså, fan. Blizzard. Blizzard, mm. alltså, LA, LA, LA. Men det här känns ju <här> ändå som en, det måste ju vara en grej som kanske blir återkommande då. Att åka på Blisscom? Ja. Det hoppas jag. Men... Än så länge. Jag har inte fått någon inbjudan till i år. Mm. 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 Och jag hoppas det. Jag vill så gärna. Det är, Gud, alltså, jag kan tänka det. Det, det är så himla nice. Alltså, det är en sån känsla och alla är liksom Blizzard-fans. På andra konvent så kan det vara väldigt uppdelat för det är ju ändå det är comic books, det mm. är serier, alltså det är um, anime, det är manga. Det är K-pop-band, alltså det är alla olika fandom som du ens kan ha. Det är ju mm. samlade på ett ställe i princip. Men på Blizzcon mm. är det ju blisserspel, det är det. Så det är en, på nå alltså det är en sån annan känsla där. Mm. Det är fantastiskt. Ja, Jag har ju aldrig varit på något sånt stort, alltså jag har ju varit på Comic Con typ. Ja. Och det är de svenska, så att jag, är, jag är ingen aning men jag kan ju föreställa mig. Jag har varit på PDX-Con i och för sig. Eh, Paradox som kör, de bjuder in eh, mm -hmm. något tusen av sina fans till, till Stockholm liksom. Varje mm -hmm. år. Okay. Ja, men det är lite, lite samma grej där. Eh, och det är ju de mest dedikerade som tar sig budget och, och, och liksom tar sig dit och sitter och lyssnar på en lead director när de har en panel på scenen framför 200 pers. men där är det ju också ett annat segment av spelare. Alltså, du vet, de ställer sig <laughs> upp och, när det är frågestund och bara, ja, hej. Ja, i det här uh, Grand Strategy Game uh, kommer politikerna under konferenserna att kunna förhandla om mjölpriset per procent snarare än enheter. Du vet så här, de oh, ba, ja, det kommer med nästa uppdatering. <laughs> oh, och så applåderar hela publiken. <laughs> du vet. Så det, ja, vet det, är det är fantastiskt. Ja, jag vet, det är helt, helt eh, underbara frågor som kom under, under de panelerna. Men, men om det där är en high point, vad är en mm. low point? Eh, finns, det, alltså, finns det stunder då man som röstskådespelare ska för ett tv-spel kan råka illa ut? Alltså det är... Ledande inte, fråga. Det har, in, <laughs> det har inte... Communityt är helt fantastiskt. Ja. Alltså det är verkligen det. Jag har ju stött på hat, men det är ju... Ah. Men det är ju helt sjukt. Det är ja, ju det som är grejen. Men det, det här är ju så... här är bakom oss nu. Så att vi snackar ju om det är i en perfekt här. <laughs> alltså... Nej men. Äh, det, det händer. Um, och det händer vem som helst som får en following online. Mm. Mm. Då, det, oavsett vad man gör så får man hat i någon form. Um, helt men sjukt. Det, det är du är inte... för cool. Jag hatar dig. <laughs> <hör> jag önskar vara så. Uh, nej, men jag... Ja, det är inte det som har varit det jobbigaste. Helt ärligt Det har varit mycket, det har varit mycket mer bara att vänja sig vid att folk bryr sig om... Alltså, folk skriver ju till mig när jag inte laddar upp stories på ett tag. Så skriver de, Hej jag tänkte bara kolla hur, hur läget är med dig och om allting är bra. och så -"Hoppas att ta tar hand om dig." Ja och Då är det bara att jag har haft mycket att göra, eller så har jag haft inget att göra. som är värt att dela på mina stories. Liksom, det, hela ja. den grejen, bara att vänja sig. Och att typ... Att Det, det har ju ändrat mitt liv helt. Och mm. eh, det är Det är mycket att vänja sig vid. Det är mycket att vänja sig vid bara det faktum att folk. Att jag har liksom 30 000 följare på Instagram. Om alltså, någon hör inte... av sig när du inte uppdaterar på ett tag och kollar om allt är bra. Ja, och de är fantastiska, de är så snälla. Mm. Det, det handlar verkligen inte om, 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 om någon press från deras sida, utan, men det blir mm. det automatiskt. Man bara känner att så här, gud, jag borde göra mer av det här, jag borde göra här. Och, och sen mm. har det ju varit, alltså när man pratar med folk, och folk är så här, ja, ah, smid, smid medan hjärnet är varmt och lägger ut musik nu och passa på och du måste, du måste passa på nu, liksom det är... Det ja, finns ingen morgondag. Mm. Um, och det är ju också varit så det finns en morgondag. Ja. Um, och jag har verkligen försökt att göra min egen grej av det här och bara vara mig själv. Och inte, inte se någon vinning. Alltså, folk... Mm. Jag, jag, jag är fan stolt över att det inte finns i mig naturligt. För det är så många människor som har sagt till mig bara... Ja, oh, men... Ja, oh, du skulle kunna tjäna pengar på det här sättet eller det här sättet eller det här mm. sättet. Och det är så här... Fast kan jag bara få ens vänja mig? Jag vill bara vara, jag vill bara njuta av det Jag tycker det är jättenice som det är. Jag behöver inte liksom, mm. jag behöver inte se Profitera någon... Profitera på det. Ja, exakt. Det är ja. det. Är det. Um, men så alltså, det har ju gått bra. Det är, jag är ett år in och jag har ju mycket större fanbaits nu än vad jag hade i början. Och jag har bara varit mig själv och bara haft kul i det. Um, alltså, för liksom. det, det har vi snackat om lite och jag är nyfiken på just... Det. Det du är inne på här, det, det rimmar ju lite med den bilden jag har eh, fått också. Om, det, om vi bara tittar på den här delen, liksom. vad gör du med ditt följe? Vad gör mm. du med ditt, ditt trade mark om man säger så? Mm. Och det är ju verkligen, men vad fan, du, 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 du sjunger någon trudelutt liksom. Du, du berättar att du har gjort något tokigt, jag blir besviken om du till exempel, fan, du måste väl ha lagt upp någon favoritmajonäsbild någon gång också. Det har jag på. faktiskt inte. Nej det är pinsamt. Det är, ja, det är nu pinsamt. är det kört. Vi Men får alltså, som Jag, gjort, jag sa ju det, alltså. jag blottade mig rätt mycket. Alltså. Jag berättar inte om folk, för folk om mina fruktansvärda vi en, vi, matvanor. Vi har inte 30 000 ute. lyssnare, så det är ingen fara. <laughs> Skönt. <laughs> det, är bara, det är bara de mest intrikata filerna som lyssnar på öppna världar. Totten. Ja, nej då. Men jag tänker på just när det kommer till de här bitarna. Det är jävligt kul och och tjata med dig om det, för att det är ju lika spännande för den som får höra om dina tankar. Eh, som det kanske måste vara medan du uttalar orden själv liksom. ja, Vad gör man med 30 000 följare 2019? Det finns ju så många som skulle bokstavligt talat klippa av sin ena finger för ja. att få 10 000 extra följare. Ja, men för what liksom? Ja, men, och jag... Det är, det är inte, alltså det är, folk tror att det är så himla lätt. Och det är bara, oh, Man är bara följare och, och man behöver inte göra någonting Och bla, bla, bla. Um, Men det, alltså det är så himla mycket att hålla igång om man skulle göra så. Det, är massa att göra. Alltså man, det blir ju ens familj, det blir ju ens vänner. Jag mm. ser ju samma namn på Twitter och samma namn på Instagram som skriver till mm. mig. Och kommenterar på mina saker Jag, Det är ju liksom mina vänner nu. Jag går in på deras profiler och likar deras grejer och, och liksom mm. kommenterar. och sånt. Um, jag ser inte, jag, det är inte bara ett stort hav där man kan, som man kan profitera på. Det är människor, mm. och det är massa människor som sitter där bakom. Och De förtjänar bättre än att bara bli utnyttjade. Liksom. Alltså om, om, någon, om något märke hör av sig till mig och vill bli sponsrade så, skulle jag aldrig bara säga ja, jag vill liksom i sådana fall, ja ah, men okej okay, då måste det vara ett bra märke, det är någonting som jag vill, någonting jag vill sprida awareness mm. om, eller någonting som jag har passion för eh, och som jag skulle jättegärna dela med mig av, alltså sådana saker. Men det är mm. inte bara, ah, jag vet inte, det är så många profiler där man går in och folk är bara sponsrade av allt och, mm. och man bara undrar liksom vad... vad har finns du haft in, något sådant sponsorsamarbete någon gång? Någon hashtag samarbete? Nej, alltså jag, det är, det är först nu det är som det, folk har hört av sig. Alltså, jag får lite mail. Eh, om för så jag det. ser ju personer som jag Som jag både känner men inte känner som har, alltså en tiondel av ditt följe, som, som slänger upp hashtag samarbete till och från hela tiden. Liksom. Uh. Jag tänker, fan, för, jag, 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 vet, jag, jag har ingen jävla aning. Hur, hur tänker folk? Uh, liksom. Nej, men Jag har börjat bli kontaktad. Av, mm. av diverse märken. Och herregud, mm. jag har en procent batteri på min bil ah! Okej, okay, vänta. Nu måste vi läsa det här. Nu måste vi läsa det här. Ja. Okej. Okay, um, <laughs> vänta. Fantastic. Okej, okay, nu... Uh, Back on track. Officiellt ligger jag ner <laughs> resten av podcasten. Jag kan Smyktigt, inte klaga alltså. Nej då, jag förstår det. Fan. Jag ska också lägga med det snart, sätta på fläkten i det här jävla hotellrummet. Men, men vad var det vi, alltså det är ju, återigen, jättestort följe, det gick supersnabbt. Um, och, och, och allting, tack vare liksom, Jag men alltså. Hur mycket av det här känns internationellt? Hur mycket av det här känns liksom? Och svenska stolta spelbranschen? För det finns ju definitivt ett kultfölje kring att vi är stolta över hur mycket spelexport vi har i Sverige och hur stora vi är sett till liksom hur små vi är globalt. Och så har vi nu också fantastiska röstskådespelerskor och så vidare. Liksom. Vad känner du att balansen alltså, ligger? Jag har ju mest fans, liksom internationellt. Alltså det är inte, ja. det är inte mest i Sverige som jag har fans. Um, det är Oskar och Victor. Vi märkte, Vilket vi märkte på Elgiganten-eventet där. Um, det var ju um, Men vad var vi, kanske 20 pers? Och ja. några som stannade ja. hela tiden. Um, ja. Sen så kom det ja, och gick människor. Ja. Lite fler tror jag ändå att det var. Ja. Jag stod ju vid sidan av, och du satt ju och var upptagen ibland. Ja, ah, jo. Nej men det är mycket, jag har faktiskt tänkt på det själv att jag är så här, åh oh, men okej. Ja men jag är svensk skådis i ett internationellt spel. Mm. Dice, hit me up! Alltså... Ja, just vad det. väntar ni på? Mm. <laughs> jag är Hello. ju här liksom. Uh, men har jag, inte, jag har inte känt av någonting sånt. Alltså det, det... Jag tror inte det är så många som bryr sig i andra länder om att det är många svenska spelutgivare som... Att vi, att vi är en stor spelexport. Det är samma sak med musik. Alltså om amerikaner, om du frågar en gammal amerikan så de typ tror att ABBA är amerikaner för de bara antar. Ja, ja visst, visst. Och jag tror att det är samma sak med... Med... Med spel också. Man spelar bara ett bra spel och så säger man så här, ja men det här måste vara från USA. Typ. Alltså, ja, och det är det här som frustrerar... Fan vette, fan. Alltså du, du sätter verkligen huvudet på spiken här. <laughs> ja, ja, men det, det här är en av mina stora passioner när det kommer till att, att täcka och prata och tycka om spel. Just att jag blir så förbannad över hur, hur extremt många smarta, fantastiska människor det är som, eh, som jag ser upp till eh, liksom och tycker om. Som håller på med spelanalys också, men som bara väljer att stanna vid produkten. Det vill säga resultatet, verket och skiter fullständigt i skaparna liksom bakom, mm. företagen som producerar, arrangerar och, och liksom pushar ut och tankarna och människorna liksom bakom. Mm. Och jag, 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 jag köper det, absolut. Man vill, man vill separera verket från allt det där andra business och folk och någon som ska ha pengar och någon annan som ska liksom ha råd med mat över huvudet. Eller fan, mat på bordet och tak över huvudet. Inte mat över huvudet. Men, och jag personligen, jag, jag vet inte. <laughs> Det har blivit för mycket spel, jag har mat över huvudet. Det har blivit för mycket spel för mig för sistone. Så att jag känner att jag måste få ut något som jag ska spela det. Det som, när du och jag snackade om... Eh, vi snackade om Sam Cook och John Lennon. Och Just när Sam Cook skrev... A change is gonna come av en anledning. Liksom, av mm. anledning av att John Lennon blev stor med uh, Blowing in the wind. Och Sam Cook kände liksom. Jag tror att det är nästan direkt citat. How come when a cracker sings about racism Everybody gets liksom wild up. Uh. Uh, och så, så gjorde han det själv. På samma, alltså berättelser bakom verken. Och att se en människa. Och en, en, ett motiv bakom. Ja, men är så, så, är otroligt det viktigt. så är det är Så är det i men alla det är så, konstformer. Det är så, Ja, men det är så frånvarande inom spel. Tycker du? Jag tycker så... att folk är jättehaj på indie-spel just för att det är mer personligt. Ja, fast vart är, vart, är, vart är samtalen om det? Om det är ett nytt indie-spel som släpps så är det alltid liksom om hur coolt det är med de här olika funktionerna, mekanikerna, hur skumt det är, vad märkligt det är. Men det är så otroligt lite berättelser om är det inte fantastiskt hur de tänkte när de gjorde det här? För att de förklarade att det kommer från den här känslan. Är du med? Det är liksom... Alltså... Är det... Jag tror inte det finns något utrymme för det. I... Alltså när man kollar på spelhemsidor och sånt. Och det finns ingen... Demand för det. Ja alltså nu, det är ju precis det du säger. Det finns inget intresse av det. Jag tror att det, jag tror att det är så. Um, Ja, ah, det, det, det är konstigt. Alltså jag tänker så här, när jag, när jag, ska, när jag går på museum, alltså konstmuseum mm. så ger det mig alltid så mycket att få reda på saker om konstnären innan och få reda på, på varför de har gjort det här konstverket och varför Eller varför de har, har valt att göra det på just det sättet och, och allt sånt. Mm. Um, men de flesta tar sig inte tiden att, att kolla upp något sånt. Och därför går de till konstmuseum och bara blä, det här är tråkigt, jag förstår inte. <laughs> liksom. Men med nej, spel så nej. känns det som att det är en annan... Det är så himla interaktivt. Alltså du... Det handlar inte så mycket om deras skapelse som... Det handlar om din skapelse. Du som karaktären, du som... Är den som agerar. Det är du som väljer allt som händer. Förstår du? Ja, jag är med helt dåligt, Alltså till 100 procent. Skaparna det är just, ja. blir inte skaparna. Nej. Och det är det Nej, som Det är, är så många skapare bakom. Ja, men alltså jag håller helt med. Jag tycker det, Jag tycker det var, Alltså, när jag fick vara på Blizzard-kontoret där. Mm. Så fick jag träffa folk från alla möjliga avdelningar på Blizzard. Och det var så himla häftigt. Och de, de, de var så här... Åh, gud det är så himla trevligt att äntligen få träffa dig. Åh, jag älskar Brigitte och... Ja, oh, jag satt och jobbade på hennes näsa och man bara Men gud hur coolt är det? Du är så cool! Alltså det här är det coolaste någonsin! Och de är såhär, nej, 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 och de är jätte De verkligen Jag vet inte, de fattar inte hur coola de är själv Just för att kulturen alltså, där är ju typ Det där är nästan taget alltså Jag satt och jobbade på hennes näsa <laughs> Ja, nu vet jag inte om det var det exakt, men det var i princip Alltså de de flesta sa ah, jag har jobbat på det här, eller jag har gjort det här eller jag har suttit och testat spelet eller jag har suttit mm. och, och animerat hennes rörelser. Alltså, du vet, allt sånt. Mm. Och sen Att få träffa Michael Chu, som är manusförfattaren, var ju också helt ju fantastiskt. För han är ju, han är ju, han är ju head writer, Det är hans titel, men han är också den enda. Nu har de i och för sig anställt någon mer, tror jag. Men, men alltså innan har han varit mm. den enda som har skrivit. Mm. Liksom på Overwatch. Och det är så jäkla coolt. Han är ju Ja det är häftigt fan. Skaparen. Men det är det jag menar. Spelen handlar tyvärr inte om det. Det är det som är. Man... Okej, okay, om vi tar skillnaden mellan konst och spel. Om man går på ett museum. Då är det tydligt att det finns en skapare. Och du är enbart en. Um... Alltså, vad heter det? Åskådare. Åskådare, Passiv tack. mottagare. Ja. Ja. Och om du går på konsert så finns det en skapare och du är åhörare. Um... Om det inte är hiphopkonsert. Everybody jump! <laughs> Okej. Okay. Put your hands in the air! <laughs> Okej, okay, men då, då följer det ändå någon annans direktiv. Absolut. Mm. Men när det kommer till spel då är det skapat för att du ska skapa. Du bestämmer, du är Gud. Ja. Det är därför folk spelar spel ofta. Mm. Eller får illusionen av att de har ja, kontroll. Mm. Exakt. Men det är också värdefullt att ha den illusionen. Ja, och det är det jag tror att mm. det där distinktionen är mellan alltså de andra konstformerna. Alltså, vet du vad? Det här är fan inte okej, okay, alltså. Helvete. Vad? Nej, alltså... Alltså, positivt, alltså... <laughs> fan, alltså, det här är... Alltså det här är så jävla häftigt. Du har verkligen satt fingret på något. På samma sätt som, som jag uppenbarligen gav dig en, en liten mm, eh, tanke. Ja, en tanknöt gällande prata mycket. Mm. Ja. <laughs> du är verkligen tyst. Ja, men, alltså jag... men det här är ingenting jag har sett för innan. Alltså... <laughs> Aron är tyst. <laughs> Nej men så här. Alltså, jag tänker att. Jag fick Aron att bli tyst. Det är ändå. Ja, det här måste jag ju berätta för alla. Ja, jag kör. Lillie kommer ju bli. Låt dem få veta. Superimponerad. Ja, <laughs> oh, Lillie. Hon är på nattåget nu. Fan, just ja. uh, Lillie ska ut och logdansa imorgon. Ikväll, lördag när du hör det här. Förmodligen, oj, va? Oj, oj. Men hon är på nattåget Hon har varit ute och klättrat i berg. En gympadojor. Jag vet inte fan vart de har varit bland jag bergen. Tror det var det. Men, ja. fan, jag vill inte släppa den här för att den här var så jävla fascinerande. <laughs> När du säger att spel, alltså det är, det är fan inte långt ifrån. Det finns någonting som du säger med att, att läsa på om, låt oss säga en skådespelare som går igenom en, en traumatisk, uppväxt och sen gör en roll som bara kan uttryckas på det sättet på den, liksom, i den perioden på grund av den bakgrund som hänt med sig in i rollen eller eller det finns en berättelse om hur Sam Cook tänkte när han skrev changes gonna come liksom leveransen är allt vi får mm. och då är det ju plötsligt mer intressant att veta om bakgrunden. Men det du säger nu med att man får en agenda, en eget direktiv. Att det plötsligt blir då inte lika relevant att veta om alla de människorna som bygger det här spelet, den här plattformen till för mig att religionen utöva. förstör på något sätt. Alltså jag känner inte så här jag... personligen, jag tror bara att det är så här andra känner. att Nej, men det, förstör det är helt deras otroligt alltså. om att Ingen har sagt det här. Alltså, jag, har jag har tagit upp här Jag har inte ens tänkt ut det här, här innan, jag har bara sagt vad, ja, men, vad jag ska ja, Jag inte, ingen har sagt det på det här sättet. Och det gör lika mycket ont i mig för att jag börjar på något sätt acceptera <laughs> att fan, folk kommer fortsätta skita fullständigt i det. Och jag, jag som brinner för människorna som gör spelen och hur de tänker, vad de vill. Jag tänker på när du var på Blizzcon, var inte det året också? då man utannonserade eh, Diablo Immortal på nätet. Jo, och, och internet blev rasande för att det finns en jävla hackkycklingar som inte gör annat än att livnära sig på hat på nätet liksom. Och så har mm. du samtidigt dessa fantastiska människor på Blizzard som tänker att fan, ska vi ge oss ut på mobilmarknaden? Nej, inte i år. Så har de tänkt så kanske år ut år in, år ut år in. Och efter ett tag så finns det tillräckligt mycket management som säger jo, nu ska vi ge oss ut på mobilmarknaden. Och så jobbar de ihop någonting och så har de fram en upplevelse och så visar de den och så bara... Va? Var det inte bra? Var det inte bra? hepp. Okej, okej. You all have phones right? Ja men eller hur? Men och så jag bara... tror, ja men alltså. Det finns de ju en människorna... bajskultur just nu. Det är ju, man mm. bajsar på folk. Man skiter ner på mm. saker om man kan. Det är samma sak, det, är, det är, man ser det på YouTube också. Jag kollar på hur många som helst. Där mm. det enda de gör är att titta på dåliga filmer. Och prata om hur dåliga de är. Alltså det är ju verkligen. Det är ju en kultur. Man, man skiter ner mm. på saker, liksom. Mm. Och det... Mm. När ja, det du hela. säger det så... Alltså, jag tyckte det var jobbigt, jobbigt med hela Diablo-grejen. Liksom. Alltså. Ehm, ja, alltså, det, det är ju obekvämt. Alltså, det var ju stelt. Alltså, På ehm. plats också, menar du? Ja. Ja, men alltså, hela, hela grejen. Och Folk ja. som, folk bara... -"Jaha, du var på bliskan Oj. Ah. Hörde du, såg du Diablo-grejen? Jag var ju inte där live. Men jag var ju där. Folk var ju pissed. Um, och det är ju helt sjukt egentligen att folk känner sig oh. entitled att kunna vara mm. Exakt. Att, att kunna vara så sura. Förstå hur många indietitlar som aldrig får den kärlek som de extremt få indietitlarna får. Och, och som att... bara ser allt på nätet, alla som bara skriker åt de stora corporate-bolagen och säger more to the indies. Och så ser det, det är så många indieskapare som aldrig hörs, som aldrig får synas. Trots att de gör spel som är fantastiska. Som, är, som har lagt ner kärlek i. Ja, men som jag... aldrig kommer lyckas. Men det är ju så i alla, i, i all, all form av showbiz. Alltså det är ju tyvärr mm. så. Det är ju samma sak med musiker. Jag brukar säga det så fort jag träffar någon nåt fan mm. eller någonting som bara... Ja, ah, jag skriver också musik. Liksom, mm. skriver också låtar. Så jag är så här, Men bra, släpp dem! Finns ingen poäng att inte släppa dem. Oavsett vad så... Så det kanske finns någon någonstans i världen ja. som tycker att det här är deras absoluta favoritlåt. Liksom. Och ja. det är väl samma sak med indiespel bara att det krävs en... En helt annan budget för det. Men det ja. är ju... Det är så i alla, med alla konstjobb, alla kreativa All yrken liksom. Ja, ja. Att det finns Fan, det får så. kommer jag tänka som... på, på Bloodstain-resan igen. Alltså, den var ju hektisk kring den här kickstarten. Det fanns ju folk som började visa liksom och små. för att det var inte så att de, de var inte redo att starta produktionen med Bloodstain efter kickstarten. Utan det var även andra grejer som kom fram liksom att, ja men, de skulle göra någon serie, det skulle vara någon, någon sidoprojekt och när ska spelet komma liksom. Men mm. Men, men det känns verkligen som att de har fått ut en produkt som väldigt många uppskattar. Visst, den har lite kanske dålig optimering på switchen vad jag har förstått jämfört med övriga versioner. Men mm. här känns det som ett spel. Och här, men, men till skillnad från många gånger annars. Här är jag ju nyfiken liksom. De som har gjort Bloodstained, alltså vad är det som de kommer ifrån? Utöver det faktum att de en gång i tiden gjorde liksom Castlevania och ville på något sätt ta fram det igen, liksom göra om det för fansen istället för att behöva lida på stora corporate och business suits som vill att de ska göra andra grejer. Mm. Uh, och det kan jag väl känna i, alltså jag kan känna det när jag spelar Bloodstained. Uh, det, det måste man ändå ge, ge dem, att om det är det man är ute efter, om man är en gammal Symphony of the Night-fan, liksom, så är det ju, det ligger ju såklart väldigt mycket av det där. Men sen jag har ju spelat även andra, Hollow Knight eh, som är väl närmast ett Metroidvania kanske eh, och jämför jag fightingen i vad heter den då räckan? Om jag jämför fightingen i Dead Cells. så tycker jag Dead Cells fightingen är, är hästlängder mer tight och även plattformandet och sådär. Så att det finns ju spel som har kommit ifrån indie studios idag som inte efterapar ett gammalt Castlevania eh, på samma sätt som, som Bloodstained efterapar sig själv om man säger så. Mm. Och, och där kan jag väl tycka att det ligger lite till Bloodstains nackdel. Eh, att, att det är lite för mycket som det en gång ville vara. Men återigen, det är ju precis det fansen ville ha. Och det jag tycker är ja. intressant i och med det här är ju just hur många av dem som kickstartade Bloodstains av nostalgiska skäl, mm. har nu, precis som jag, spelat de andra spelen som är inspirerade från de här genrerna. Och känner nu att, ja, det kanske inte var det här jag var ute efter egentligen. Det hade väl varit kul om de hade vågat ta lite mer fria tyglar liksom. Den tycker jag är jävligt fascinerande. Sen tror jag att det finns såklart någon som bara, åh, det känns precis som du gjorde för 30 år sedan. Mm. Joho! Ja, men Jag tror de ska att spel aldrig finns... hade utvecklats. Det ligger otroligt mycket värde i nostalgi. Mm. Alltså, ja, usch. verkligen. Alldeles för mycket. Mer konservativt än, än, än spel känns. Det, alltså det är så jävla konservativt så jag spricker. Alltså, ibland kan jag bli tokig på hur jävla lite. Vi, vi accepterar utveckling och, och man är så bakåtsträvande så att det är inte klokt alltså. Ja, men det är... Oh. Det är... Det är en relativt ny grej fortfarande, spel alltså. Mm, mm. Det är ju... Ja, det, tar alltid, det, det. det tar alltid lång tid för folk, alltså för att hitta den här balansen, hitta liksom... Jag tror folk... Det, det är fortfarande en bransch under utveckling, det är fortfarande ett intresse under utveckling, det är en sport under mm. utveckling. Allting är mm. nytt liksom. Ja, visst. visst. Ja, det, det går ju... Alltså, titta på din resa bara, är ju ett superexempel på... Hur märklig jäkla bransch det här är. Hur märklig kultur det här är. Ja, alltså om man tittar på. Det är helt bisarrt. När jag var så här, ja ah, men okej, okay, jag, jag skulle vilja ha kanske någon agent som. Som liksom mm. tar hand om det här med intervjuer åt mig och som säger åt mig vad jag ska mm. göra. För jag har ingen aning om vad jag ska göra. Då är det så här, mm. jaha okej. Okay. Ja, ah, det finns ingen i Sverige som har någon aning om vad jag går igenom. Alltså det finns ingen mm. som kan förklara för mig hur konvent Nej. fungerar eller. Eller så. Um, ja, Det är bisarrt alltså, hörni, fan. Där, kan vi ju ha, oh, ja. där är ju en annan low, kan vi mm. säga. Jag, jag känner mig så himla ensam ett tag. Um, mm. Även om jag hade massa, alltså, all, alltså hur många som helst från spelet, alltså mm, mm. från alltså, de som spelar man andra karaktärerna. De hörde av sig och bara hej, behöver du hjälp med någonting? Här är mitt nummer, här är min Facebook, här är min mejl. Ja, du menar röstskådisarna? Ja, okay. mm. de hörde av sig och verkligen så här. De har hjälpt mig så mycket innan de ens kände mig. Innan de ens hade någon aning om vem jag var som person. De var bara direkt bara välkomna till familjen. Här, hör av dig om du behöver någon hjälp med någonting. Um, Men är inte det för att, är många av dem jänkare också? Ja, ah, jo, majoriteten av dem. Det finns ju en, en, en väldigt... En... Alltså de är ju... Fan, jag har svårt att tappa jorden. Säljare! Alltså utåt agerande liksom. Här, för med. Entreprenörer, det finns ju en sån, en sån kultur såklart mm. inom showbiz i USA. Som är väldigt mer tacksam att bli en del av. Ja, men där har de ju folk som är stora röstgodisar i, i, mm. i serier och i spel. Här, mm. det... Ja, det är ingen mm. som bryr sig om bröstkodisarna. Tyvärr. Alltså det mm. finns och jag är så tacksam för dem. De... Men det har varit så himla få. Alltså jag... ingen har ju brytt mm. om vem jag har varit innan Brigitte liksom. Så det finns ju ingen bransch för det. Det finns ju ingen... Alltså, oh, det var... jag... alltså jag verkligen tänkte på det. Jag bara... Ah, jag måste hitta en... en agent som har koll på spelbranschen. Ja, <laughs> ah, okej. Okay. Ah. Där var det ju kört. Liksom. <laughs> Och det var också innan jag ens kände någon annan i spelbranschen. Nu har jag ju pratat med folk och de har kommit med tips och... Just det. Um, och sånt. Men alltså... Jag kände ingen någonstans. Mm. Jag är så tacksam över den, det mötet jag hade med Lilly förra sommaren. Som mm. skulle varit ett snabbt möte och prata om samarbete som blev så här tre timmar långt. Mm. Ja. Ja, det... Det... Amazing, och det är ju faktiskt, eh, ett, jag tror ju att det ligger ju till din fördel. Eh, med tanke på att eh, sättet du är, trots det enorma följe, är ju lite det som vi vinner på tidigare. Det blir ju, ja, men det är som, jag vet inte om jag tolkar det rätt där, men alltså, det är som att du har, ingen annat, du har inget annat val än att bara fan, nej, men jag kör min grej. Ja. Tills det är någon annan som säger, det här skulle kunna vara riktigt bra att tänka på. Ja men det är, är många liksom... som kommer med tips. Folk som har jättebra koll på branschen och folk som inte har någon koll alls på branschen. Man Vad är det lite... sämsta tipset du har fått? <laughs> oh. Samarbeta med Coca-Cola, tro mig. Jag satt på en middag en gång och så var det någon som sa, förut på Twitter så hade jag en profilbild. Det var mitt ex som hade tagit bilden. Och ja. jag, det, han tog typ tre, fyra bilder där jag, jag blinkade varenda bild. Så jag la ut alla de här och bara... Ja, ah, when you ask your boyfriend to take pictures of you. Um, jag såg så jävla dålig ut. Och så gjorde jag en av dem till min, till min profilbild där. Och så satt jag på en middag och så var det någon som bara... Vet fan, alltså, får jag bara fråga? Jag tycker inte att du borde ha det här där som profilbild. Alltså, folk går in på din Twitter och de, de vill ju se någon som är liksom men professionell och, och så. Och jag bara... Fast så alltså, nej. Det här, jag, jag tycker om det här, jag tycker det här är fett kul. Jag skrattar ja. när jag ser min profilbild. Mina fans skrattar när de ser min profilbild. Jag bryr mig inte om att någon ska gå in på min profil och förvänta sig ett professionellt headshot. Alltså, det är ju verkligen... Alltså den, är ju, den ser ju fantastisk ut. Det ser ut som att någon har kastat din ögon, näsa, mun på dig. <laughs> ja. Äh. Det är, alltså, men jag älskar det. Det är jag. Ja, den är bra. Har jag fortfarande kvar den på Twitter? Nej, men jag minns den nu när du berättar om den. <laughs> <Ja>. <laughs> den alltså den är ju fantastiskt. <laughs> och det är, ju det är verkligen så här, så här jag, ja. när, någon, när de sa det till mig, jag bara, du fattar inte. Jag gör inte det här, jag har inte den, det finns inget tänk bakom det jag bara är. Jag, jag la upp mm. de här bilderna, mina fans tyckte det var skitroligt, inklusive jag. Mm. jag inte för att jag är mina fans, men jag och mina fans tyckte det var skitroligt. Och så när mm. jag satte det som min profilbild, alltså folk slutade ju inte tweeta mig om det. Och varje gång jag skrev någonting på Twitter så sa folk att det såg ut som en drunk tweet. För att jag hade ja, ja. den bilden. Och det är kan så jävla kul, det är ju jätteroligt liksom. Det, det är som Peter, eh, Peter Ahonen på Svampriket, han har en Twitter-bild där han har en tecknad, alltså grovt tecknad gubbe som ser arg ut och har en jättestor mun. Så allting han skriver, jag kan liksom inte titta på det seriöst. Eh, men han kan skriva så här, Ja, ja, kände du till att han hade gjort det liksom? Allt jag ser framför mig. vad kände du till att han hade gjort det? Med? Du vet så här, och man bara, alltså det går inte. Den, ja, det är så fantastiskt ibland hur vissa bilder kan göra extra, extra mycket. För ja, men context. det är ju så, alltså det såg verkligen ut, jag hade alltså, allt jag skrev såg ut som drunk tweets för att jag såg full ja. ut på min bild. Ja, ja. Men då fick du i alla fall ett, ett, ett tips från någon som uppenbarligen inte hade koll på, ja, men, på bästa sättet för dig att växa Ja men exakt, alltså jag mm. Jag är så glad att jag bara gjorde min egen grej, alltså folk var så, mm. folk kom med sådana märkliga tips och jag var så här. Jag uppskattade verkligen, jag tog alla råd jag kunde få för jag var ju verkligen ensam i det här jag kände mig ensam och jag tyckte det var läskigt Men efter ett tag så, jag tar åt, jag liksom, jag tog bara in alla råd Och sen så så tänkte jag ja ah, det här är säkert jättebra, att tänka på i framtiden. men just nu gör jag precis vad fan jag vill. För om jag inte gör mm. det kommer jag inte vara bekväm med det här. Om jag, inte, om jag inte gör som jag känner så kommer det här inte funka. Nej, um, nej. Om jag inte kan vara mig själv, om jag sätter upp någon image för mina fans som jag måste leva upp till hela tiden, då kommer det inte funka. Liksom, jag har inget annat val än att bara vara mig själv och testa vattnet. Alltså jag hör ju bara, jag hör ju bara Lalles låt. Varje gång du har sagt det nu alltså. Bara Bara vara mig själv. Alltså den är så bra. Den är så alltså bra. Där, ja, tittar upp i himlen och tittar inte ner nu. Alltså för fan, upp med hakan liksom. Åh, oh, och den är så, den är så en jävla powerlåt. Och för, för min yngsta, hon är ju också, alltså det är ju en sån här låt som vi också bara kan sitta och skrika loss till när vi inte, och när vi inte sjunger pappa och klappa och sådär. <laughs> men fan Matilda, shit vad vi har suttit länge. Det här är ju eh, supermysigt. Ja. ja, det blev... blev eh, det blev... Fan, blev det? det? blev lång tid i alla fall. Alltså, Över två timmar vi här, Hur har vi pratat så här länge? Jag kan inte ens komma ihåg vad vi har pratat om. Nej, men vi, jag, tror, jag tänkte så här, vi snackar lite forsa. Vi snackar lite bloodstained. Ja, det men det är som mycket, att alla de här grejerna gäng. har tagit oss... Joho, det, var ju, det här skulle jag säga som ett av de mest djupgående gaming-snacken hittills. Ja, men då Just för att, ja men vi tillät oss att gå in på det. Det är en väldigt fascinerande, alltså det vi pratar om här, det är trots allt en röstskådespelerska som har arbetat som röstskådespelerska i nästan hela sitt liv. Och som, om man använder metaforen över en natt, blir ju och får ett jättefölje på grund av tv-spel. Det är ju ja. ett jävla perspektiv. Det är, det är konstigt. Det är jävligt märkligt. Och, och viktigast av allt är ju hur mycket fokus majonnäsen har fått ikväll. Ja, det är helt otroligt. Men det blir en follow-up. Det blir det definitivt. Fan alltså. Salsiccia, vad sa du? Sriracha? Sriracha. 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 Det är ett jävligt S svårt ord också. S-R-I-R-A-C-H-A. S sriracha. Sriracha. Ja. Kan du beskriva smaken? Jag har säkert smakat den. <här> typ stark röd sås. Men det är ju inte chipotle. Nej. Vet du vad, jag kan inte beskriva smaken av sriracha. Det är starkt. Det är, det är typ det jag kan säga. Ja, men det är bra skit. Det är en majonnäs som är stark, men det är ändå inte chili majonnäs det, det men sriracha majonnäs, ja. Sriracha i sig är ju liksom, det måste du ju ja. ha ätit någon gång. Det är ju bara ja. så hot sauce. Alltså... Jo, men jag känner igen det. Jo, jag känner igen det. I, I can feel it igen. I can. Men fan, Matilda, det här var hur kul som helst. Yeah, och jag tänker desto mer nu att vi, får ju, vi, vi ska ju sätta igång här. Det blir en promenad och det blir M&A sessions. Vi, vi kör på den så och får majonäz. vi följa upp. L ja, vi bakar majonnäs höll på säga. Vi, vi vispar. vispar till den där majonnäsen. Ja. Du visste det åtminstone? Ja, men jag har ju ja. mitt ex, han, han gjorde majonnäs. Ja. Själv, självklart. självklart. Nej, men vad fan, majonnäs, promenader. Eh... Då var jag på väg att säga, glöm inte att följa vad på Instagram. Det <laughs> känns <laughs> som att alla som lyssnar på det här som är relevanta redan gör det. Men oavsett vad. Det kan men Jag tror att det kan finnas de som, precis som jag, eh, jag är ingen aktiv Instagrammare. Eh, alltså om jag lägger upp något på Instagram, då är det det jag ser av Instagram under min vecka. <laughs> det är inte så att jag sitter och bläddrar igenom Instagram och kollar på alla människors Instagramflöden. Liksom. Men jag har ju i alla fall gått in och sett dig sjunga några trudelutter och det är ju alltid alltid härligt att få se kreativa människor in action. Eh, oavsett, och det kan man ju tycka är olika såklart, men, men jag kan tycka då, är du som jag så skulle jag rekommendera, att gå in och titta lite på, på Matilda när hon är som mest kreativ. Har du tur så kanske du får se en burk majonnäs inom en snar framtid. Ja, men det tror jag definitivt. Nu måste mm -hmm. jag ju dela med mm. mig av det här till världen. Mm. Ja, eller hur. Har du något mer du vill säga innan vi rundar av? Um, ja, om ni, vill, om ni vill se mer av mig, alltså inte bara höra mig, så kan man gå in på min YouTube-kanal. Just det. Där ligger en vi länka. saker ute. Vad är det för något som ligger där ute då? Du filmade det... mig en massa på DreamHack. Ja, äh, den, ligger är sånt inte där. den är inte ute Den är inte ute än. Men, äh, men jag... <laughs> jag <vet inte. laughs> du får se det innan det kommer upp. Du behöver inte Ja, snyggt. Men... Snyggt. Um, Nej men det är... Det är vloggar från konvent. Som jag och min brorsa har varit på. Så nu, sist så la vi upp en från Stockholm Comic Con. Det är inte mycket klipp som är uppe. Men det mm. finns många idéer som kanske snart blir gjorda. Och det är bättre om man går in, sätter igång en prenumeration och en notisaktivering. Så vet man när det händer grejer. Exakt Aron, du kan ju det här. Ja, jag har lärt mig det efter ett tag. Mm. Men jag vet inte hur man ställer in det själv. <laughs> jag, kan jag vet att det är det man ska säga till alla. Ja. Grymt, det länkar vi också i show notes. Eh, gör vi och eh, så blir det ju såklart. Eh, ni som hör det här nu, kära lyssnare. Det här är ju... Eh, vår, avsnitt 17 här Öppna Världar. Avsnitt 18 blir en liten specialare som släpps här om ett par dagar. Då ni hör mig, Douglas och Amanda snacka lite sommarsnack. Det var en joint venture. Vissa av er kanske redan har hört det. Amanda släppte det i skämshögen här i fredags. Igår alltså då. Eh, och det, samma prat kommer för Öppna Världars eh, prenumeranter. Eh, om ett par dagar helt enkelt. Eh, men vill man höra det innan så kan man hoppa in på skämshögen och höra på det avsnittet där istället. Men i alla fall så kommer det senare i veckan. Fan, Matilda, eh, det är ju musik som spelas här i bakgrunden nu. Yeah. I Outro. ja jag har en vignett liksom som vi spelar. Eh, och eh, det är en eh, fantastisk liten truddelutt- eh, av eh, Lavilla heter hon. Hon spelade mm. Django Reinhards Swanny River på harpa i slutet av 30-talet. Och den vignetten, den har vi tagit. Jag har faktiskt pratat med ansvaret för lag för den här. Oj. Ja, för jag var så mån om att, fan jag vill veta vem fan det är. Jag vill ha musik, jag vill prata för att alla podcaster använder musik från höger till vänster ja. utan att överhuvudtaget liksom, rättigheter är bara no-go. Jag kommer ihåg jag ringde Stim någon gång och frågade, hur har ni tänkt med podcast? De bara, ja, alltså, <laughs> det är inte så lätt det här. <laughs> De bara, Nej. Nej, men det är också det är ju Ja, det är ju det. Är ju, det är ju, men det är i alla fall den musiken som ni hör här i bakgrunden förmodligen om en liten stund om inget annat. Bilden, den fantastiska omslagen, det är faktiskt min yngsta bror Jesper Ringhög som gör alla öppna världars omslag. Oh, häftigt. Mm. Vad blir det till den du? Mm. Till den här så blir det, det blir lite Bloodstained uh, Miriam och så blir det en legobil, den du och jag körde igenom. Uh, oh. Vattentornen, precis, och så ja. blir det såklart eh, en viss karaktär ifrån Overwatch. Konstigt. Mm, det är ja, sjukt märkligt alltså. Jag börjar fundera på vad det är elak mot min bror så här nu, sista tampen. Bara, Tja, hörru, kasta in massa majonnäs. <laughs> <laughs> kasta in? Var <laughs> det stor Nej, splash av majonnäs? Ja, nej, öppna världen hittar ni såklart som vanligt. Sociala medier, Facebook, Twitter, Instagram. Oppna eh, vardag, såklart. Eh, bloggen är inte uppe Vi har ju snackat om det ett tag nu. Att vi ska trycka upp en liten blogg för att publicera småtexter för skojs skull. Men den är inte uppe än. Så det är, men, domänen är som vanligt oppnavardag.se. Eh, så det är inga konstigheter. Vi finns i ert prenumerationsflöde där podcast finns. då Spotify och så vidare och så vidare och så vidare. Men fan Matilda, eh, superkul. Såklart. Ja. Kändes som att sitta i bilen igen. Men då, hade vi, haft, det... då hade vi haft en timme till. Ja, oh, alltså det här är men det här är helt otroligt. Jag, jag blir verkligen så här: hur, hur ska du klippa det här? Hur ska du gå igenom det här? Jag kommer inte klippa någonting. Va? Det är rått. Ja. Kommer folk sitta och lyssna på det här i två och en halv timme? Ja, de lyssnarna vi har, de lyssnar tills de tröttnar helt enkelt. Och vi har haft avsnitt som är längre än två timmar förut, så att det är nog inga konstigheter. Kommer du klippa bort mina äckliga hostningar? Nej, jag tänkte jag skulle lägga in ljudeffekter med så här, varje hostning så, så, så... att vi förstår. Så vi får ljudeffekterna. Det hade varit något. Fan. Nu när jag hör hur lustigt det hade varit. <laughs> det måste jag nästan göra det på några ställen. Åh, oh, hur hittar man det, det roligt. Jag tänker på de hostningarna jag gjorde. Där du bara, ja. ah, oj nu kommer majonnäsen ut. Ja, det är klart. Så var det ju det också. Ja, oh, ah, det hade kunnat bli något. Jag vet inte om jag kommer att göra så. Jag kanske, där. Åh, oh, gud. Jag kanske spårar några eh, hostningar och mjuka men det brukar inte vara några konstigheter. Oh. Bara för det så börjar du hosta upp allting du har Nej men det var ju nu. verkligen för, det är, det är, skratt drar igång det. Ja det är klart, sorry. Sorry. Oh. Då får jag spåra skratten. Se vart det hackar i ljudbilden. Sen räknar jag med att det kommer en hosta. Exakt. Det är typ så. Nej då. Nej men vi brukar inte köra några större eh, mixningar. Kanske säger du när vi stänger av av inspelningen här efteråt att ja, det är därför du tar bort, det där därför du tar bort. Och då har vi tagit bort det och då kan inte du göra någonting åt det lyssnare. <laughs> men nej, vi kör oftast rått. Oh, man, nice. Det är det öppna världar är. Ja men precis, det är samtal för samtalets skull. Det blir inte helt sällan om saker relaterar till spel. Mm. Sweet. Du, stort tack för att du tog dig tiden trots hosta och lättsjukdom. Men alltså, tack för att jag fick vara med. Det här Alltid var, ju, det här var verkligen som att sitta i bilen. Ja, eller hur? Fan, man ska spela in en podd under en bilresa någon gång. Ja, ja nu ska du sväva iväg. Ja, nej, men ni kommer att uh, se mer av Matilda, det vill vi lova. Uh, och uh, så får vi se när vi klämmer ut nästa avsnitt av Öppna Världar. Ja, Egentligen blir när det blir helt enkelt. Så hörs vi igen nästa gång. Hej då! Farväl!